små börserna är lustiga att se. Ja, vi firar in midsommar tillsammans med er här i uppesittarkväll. Klockan har slagit 8 och för de allra flesta så kommer lönen imorgon och det är den vi ska vänta in, prata om hur vi ska investera den, sätta den i arbete på allra bästa sätt och om inte annat hålla er sällskap. Det har varit ett jobbigt år tror jag för de flesta aktieinvesterare och då är det skönt att ha någon med sig. Ja, sen vet jag inte om det hjälper att den har på sig en lustig krans, men jag tycker det livar upp lite grann. Det hade vi ju förra året också. Programmet heter alltså Uppesittarkväll. Albin heter jag och jag vill be dig om en första tjänst. Och det är om du har Instagram eller Twitter eller Facebook. Lägg gärna upp och tipsa era aktieintresserade kompisar om att programmet har börjat. Det hjälper oss väldigt mycket och vi vill ju nå så många som möjligt. Jag tror att många av er har kompisar som kanske behöver lite tröst och stöd så här i börsmörkret nu efter ett dåligt år. Så gör gärna det. Jag tror att era kompisar kommer att tacka er sen. Någon jag brukar tacka sen, det är Niklas som är min andliga ledare varje gång det är börsjobbigt. Hur är läget med dig? Det är alldeles underbart. Som jag brukar säga, det har aldrig någonsin varit närmare löning juni 2022. Och vi har aldrig behövt slantarna så väl som nu. Det är stökigt på börsen. Det är mysigt att vi har de här kransarna på oss. Det hade kunnat vara taggbuskar. För det är ju lite grann så det känns på börsen. Det är riktigt stökigt. En törnekrona. En törnekrona. Jag kom från utlandet här i natt med barnen. Eller med hela familjen naturligtvis. Och som i vanlig ordning så var börsen ner 10% under min utlandsvistelse. Ja, det är som ett schweiziskt urverk, Albin. Jag är otroligt glad. Dels över att vara hemma så att jag får lugna sig på börsen lite grann. Och otroligt glad över att vara här ikväll, uppesittarkväll. Det finns väldigt mycket att prata om. Det är 100% röda börsmånader det här året. Hur känns det? Det känns i portföljen. Ja. Men samtidigt så ska vi också påminna oss om att det var 100% blå månader eller gröna eller vad man då föredrar i fjol. En månad till. Och sen så började det vika lite grann beroende på vilket index man tittar på. Säg augusti, september började det vika. Så att om det är så att vi håller ut med den här nedgången några månader till, då blir det liksom en symmetri på något sätt. Rött i år, grönt i fjol. Men det här är ju väldigt ovanligt. Mm. Vi har inte sett det här mönstret någon annan gång de senaste nästan 40 åren. Nej, men nu är vi där. Och nu är vi där. Så kan det gå. Vi har ett spännande schema idag också att se fram emot. Vi har 3 stycken gäster och en härlig agenda. Och jag tänkte att ni skulle få se vad det är vi har idag. Först och främst så ska jag prata med den rutinerade småbolagsförvaltaren Angelica Hansson. Förhoppningsvis så kan vi prata lite om marknadsläget, läget för småbolagen, hur multiplarna rört sig i hennes portfölj och om hon har gjort några affärer i år, köpt, sålt, viktat om. Sen har vi Allan Mamedi, vd på Truecaller, som jag vet tappar rösten i morse, så det var nära att han inte skulle komma. Men han har gett sig 17 på att komma hit ändå, vilket jag är väldigt tacksam för att jag tycker det ska bli väldigt kul att höra mer om Truecaller. Och sist men inte minst, på tal om andlig eller spirituell ledare, det finns nog ingen mer andlig och spirituell ledare än Per H. Börjesson som ska avrunda när det gäller just det här med att gneta på med sparandet, för att det är få som har stått så på barrikaderna som Per för att mata på med månadssparandet i ur och skur, eller hur Niklas? Ja, och det ska man ju också säga. Jag brukar säga att det här är lite grann som att se målarfärg torka. Till slut torkar det, och det är ju verkligen så. Och det hoppas jag också att vi kan prata lite grann med PH om, att i det här läget som vi nu befinner oss i så är det ju faktiskt enklare att nå de målen man har på börsen och i sitt sparande. Många drömmer om att få ihop 1 miljon kronor eller vad det kan tänkas vara. Det har blivit betydligt mycket enklare nu faktiskt. Och det är svårt att tänka så när börsen går ner. Då ser man ofta bara risken. Men i takt med att börsen sjunker så sjunker ju också risken på börsen. Och jag tror att det är många som kommer tycka att det är trevligt att lyssna på Per H. idag. I och med att han är en inventarie i branschen och har varit med i ur och skur i väldigt många svängar. Och dessutom också byggt otroligt fint värde under den här tiden. Och de som bygger mest värde för uppesittarkväll tycker jag, det är ni som sitter där hemma och är aktiva i YouTube-chatten, aktiva på Twitter under hashtag uppesittarkväll eller aktiva på andra sätt i sociala medier. Jag kommer med frågor för att de frågor ni ställer, vi ser dem och tar med dem till gästerna. Och en som är viktig för att det ska bli så, det är Sandra Johansson som också har krans.
Såklart, absolut. Jo, men precis som du sa, Albin, så har vi ett fullspäckat schema ikväll, men vi gör ju alltid plats för vår absolut viktigaste programpunkt som är era frågor. Så skriv dem till oss på Twitter eller i chatten på YouTube och så kommer vi ta med så många vi bara hinner innan vi alla går på lite midsommarledigt. Ja, exakt. Det blir kul med lite midsommar. Vi kommer säkert hinna prata lite om sommarbörs också. Och jag vet att det har kommit extremt mycket frågor om SBB, samhällsbyggnadsbolaget också. Och vi har ju pratat mycket om det bolaget genom uppesittarkvälls historia egentligen, i och med att det är ett småspararpopulärt bolag. Det kommer säkert bli lite av det också, även om vi ska hinna mycket annat också. Jaha, Niklas. En tradition vi har det är att vi brukar kika lite på hur börsen har gått sen senast vi var här. Ja, vågar vi det idag? Det är väl det som är frågan. Vi blundar. Vi rycker plåstret. Ja, exakt. Mm. Vad ska vi säga? Joho! Ja, nej, men vi kan ju säga att börsen förra veckan sjönk 5,35, så det här är ju egentligen ganska bra. Det innebär ju att de andra veckorna dessförinnan måste ändå ha stöttat upp lite grann i alla fall. Det är fortsatta nedgångar, det är stor oro på marknaden. Det är ju bara att konstatera. Men någonstans finns den här botten. Det vi undrar, det är ju såklart vart. Men jag kan väl i sammanhanget konstatera att OMXS30 är ner 23% sen årshögsta på 2466,93 indexpunkter och OMXGI då. Det är egentligen det indexet där under, fast inklusive återinvesterad utdelningen är 27. Tar vi snittet i en björnmarknad, för det befinner vi oss ju faktiskt i nu, Albin, sen sist vi sågs. Vi är ju i en björnmarknad. Mm. En nedgång på 20% från topp till botten här under året. Och snittet är en nedgång på 34% under 170 dagar. 33,81 var det under coronakraschen, sen vart det ju åka av. Men det var ju enorma finans- och penningpolitiska stimulanser. Det ser vi ju dras tillbaka nu när man ska bekämpa inflationen med allt, alla medel som står tillgängliga för centralbankerna. Naturligtvis, vi är på dag 170 idag. Mm. Och det tycker är det något att fira? Ja, men i termer av duration så är vi ganska hemma. I termer av procentuell nedgång är vi inte riktigt hemma. Mm. Sen vill jag också tillägga att under finanskrisen, på den 170:e dagen, då hade index fallit 19,9%. Så att den här gången, so far, så har vi faktiskt fallit mer den här gången än under finanskrisen. Och sen har vi ju nästa bild eller nästa graf där vi ser vinnarna. För det finns ju faktiskt vinnare i alla marknadsklimat, Albin. Bud på Haldex till exempel. Och det känns som att det har varit ett litet tema här under våren att det kommer bud på en del bolag då på Stockholmsbörsen. Värderingar multiplar kommer ner. Kronan har blivit svag också, vilket gör att utlänningar har varit lite intresserade. För budet på Haldex kom utomlands ifrån. Budet på Leo Vega som kom, det kom också utomlands ifrån. Så att det är uppenbart att det finns ett intresse från utlandet för svenska bolag. Vågar du uttala det namnet på budgivaren som bjöd upp till tryckare på dansgolvet? Holland. Det vågar jag faktiskt inte. Nej, men vi ser där bud precis. Och det har ju varit, som du säger, det har ju varit en del bud i gaming spel och dobbelsektorn. Det är Haldex, det är Snus, det är Swedish Match. Ja, exakt. Mm, så ett gäng olika. Och sen ser vi ju SCT också. Det är väl det man mer kanske kan se som defensivt. Och tittar vi topplistan på det som har gått bäst på börsen i år så är det ju väldigt mycket defensivt. Nu tänker jag då om OMXS30. Men det är ju rimligtvis inte det defensiva som kommer springa snabbast framåt. Men just nu så övervintrar man lite grann i det man tycker känns lite tryggare i det här stökiga klimatet. Boeing är jag inte van att se på den här typen av listor. Nej. Det har varit stökigt. Dollar General kan jag tänka mig gynnas lite grann av att man söker sig till lite billigare produkter i stökiga inflationistiska klimat. När saker och ting blir dyrare så söker man sig till ÖB och dollar står och rusta och allt vad det kan tänkas vara. Och sen så har vi sista grafen, för nu springer tiden ifrån oss. Det ska vi se vilka det var som gick sämst då, sen senast. Getinge vet vi ju har haft svårt efter. De hade ju väldigt fina pandemisiffror och varit svårt att leva upp till nu när verkligheten har blivit lite mer av det normala. Vinstvarning började bara några dagar sedan. Pierce, motorcykel, reservbehörstillverkaren, där faktum är att finanschefen gick bort i en tragisk olycka. Vila i frid. Ja. Ganska nyligen. Bara någon vecka sedan. Det är exakt obehagligt. Så att det här är ju tråklistan då. Men så är det ju. Det finns vinnare och förlorare i alla börsklimat. Ser vi tillbaka på den här perioden om 2 eller 3 eller kanske 4 år så kommer det finnas ganska många vinnare härifrån.
På tal om vinnare och förlorare, det är en hyfsat nyinstiftad grej vi vill att ni gör. Vi har gjort det i några program och det är att vi vill att ni röstar på om ni tror att börsen ska upp eller ner till nästa. Det är alltså den berömda uppesittarkvällpanelen eller uppesittartemperaturen. Och använd QR-koden här så kan ni vara med alltså och rösta hur ni tror att börsen kommer gå till nästa program. Ska den upp eller ner? Vi redovisar det i slutet av programmet. Jaha, jag kommer nog påminna er om att rösta lite senare också. Men nu hör ni, nu har det blivit dags att välkomna in dagens första gäst. Då säger vi välkommen in i studion Angelica Hansson. Tackar. Du Får inte jag en sån där fin krans? Nej. Du hade förmodligen sett bättre ut i kransen än vad jag gör. Ja. Jag tar den för laget. Jag ska köpa fler, det kommer jag tänka på nu. Blir det nog midsommarledigt? Ja, då, det blir det. Ja. Naturligtvis. Skönt, trots att börsen är ner. Ja, då är det ju ännu viktigare, eller hur? Vila lite. Hur gör man för att vila och ladda batterierna som förvaltar i sånt här klimat när telefonen är liksom 30 cm ifrån i fickan och det kommer pushnotiser hela tiden och det händer mycket på marknaden? Man går på rätt mycket jumpa. Ja, det borde jag göra. Det är faktiskt väldigt bra, för då hinner man liksom ladda batterierna lite och tänka på lite mer konkreta saker. Mm. Hur har det här börsåret varit då? Det har ju... Ja, nej, men det har ju varit extremt stökigt naturligtvis. Samtidigt var ju förra året så extremt bra så att det kändes ju nästan, framförallt där de här sista decemberdagarna, att det skulle hända någonting. Sen är det ju alltid, man blir alltid överraskad när det händer, och nu är det ju väldigt speciellt då med de här geopolitiska historierna naturligtvis ihop med då fortsatt covid i Kina och logistik och komponenter, så att det var ju väldigt mycket på en gång, så att det är ju inte konstigt egentligen att det blev lite kollaps här. Mm. Men påverkas småbolagen i större eller mindre utsträckning än börsens storbolag, som jag tänker mig kanske är mer internationella och bredare försörjningskedjor än de mindre som kanske är lite mer hemma vid? Är det en sannolik modifikation? Jag säger så här, det beror ju främst på ledningen i bolaget. Och där måste jag säga att jag är väldigt imponerad av hur de lyckas. Jag menar, många har ju lyckats få tag på komponenter på spotmarknaden. Man har lyckats trassla sig till transportvägar. Så att, alltså, ledningen är ju A och O naturligtvis. Sen kan ju vissa småbolag som är väldigt nischade och specialiserade på en viss sak, och det är bara de som levererar. Jag menar, spelar man sina kort väl, så jag tycker många av dem har klarat sig ganska bra. Men är det bara mainstream naturligtvis, och man har ju också sett på underleverantörer till bilindustrin till exempelvis, de har ju inte, alltså fordonsindustrin är ju ganska snåla och kostnadseffektiva, så de har ju inte velat betala upp tidigare. Och då straffas ju de lite grann och får inte de komponenterna, för att man glömmer inte liksom vem som var ens vän en gång i tiden. Mm. Men sen är det ju lite tuffare naturligtvis med att man har mindre organisation, så man får ju slita lite mera. Hur har du agerat i år i det här klimatet? Har du viktat upp eller ner på något sätt? Eller har du kört på med som du brukar? Eller? Ja, men, när sånt här händer så är det ju först och främst att småbolagen dyker. Och det händer ju även i år. Liksom. Och med dålig likviditet, ingen har ju lust att köpa i det här läget, för att man väntar ju bara ner allting. Det är klart att då får man ju utflöden, och det har vi ju alla småbolagsförvaltare fått. Nu tycker jag på sista tiden att trenden har vänt lite grann, för ja, enough is enough på något sätt. Men det där är ju intressant. Känner du att det har börjat vända lite? Ja, jag känner ju att värderingarna, liksom allt är ju ner. För det första så är det ju rätt frustrerande, för att man får ju lära sig nya kurser varenda dag.
Och sen är det lite splittar på det, så att man är ju lite omtöcknad överhuvudtaget vad gäller aktiekurserna. Men sen så tycker jag, nu när jag sett lite grann, jag menar, småbolag har ju historiskt då handlats till premier till large caps. Och nu såg jag bland annat Carnegie som gör en sån där sammanställning att nu är det faktiskt rabatt på småbolagen 6 procentenheter gentemot större bolag. Och eftersom det ändå, om man ser över en längre trend, har ju småbolagen lite enklare att växa eftersom de är mindre och kanske i många fall lite mer kreativa. Så det indikerar ju att värderingen har ju kommit ner. Det finns skäl för optimism, låter det ju som. Ja, det tycker jag. Sen får man kanske inte glömma tajmingmässigt att vi står inför en sommar då med ganska låg likviditet på börsen. Och det kan ju vara både positivt och negativt beroende på vilka nyheter som kommer ut. Men det är ju dålig likviditet, så att det kommer ju fortsätta vara ganska slagigt. Liksom. Men jag måste ändå bara fråga en sak här, Albin. Jag tänker, så blir du frustrerad när du tittar på OMXS30, den är 23% från årshögsta. OMXSG i breda börsen är 27%. Och sen har vi småbolagen. För börsen är ju värdeviktad. Störst går först. Det är den här Sumobrotten, det är Investor och Atlas. Och det är så här, nyser de, då trillar hela börsen i vattnet, i kallvattnet. Mm. Men småbolagen, det ligger ju halverade aktier överallt. Snittaktien på Stockholmsbörsen är 44% i morse. Sen två årshögsta för att få med hela 2021. Mm. Småbolagen har tagit mycket stryk. 23%, det representerar inte alls din verklighet på småbolag. Nej, men alltså, har man varit med en stund så är man ju luttrad. Så att man får ju ta lite stryk. Liksom. Det man kan glädja sig åt är ju när värderingen nu har ramlat ner en hel del. Och det är ju lite katt och råtta lek här. Men när väl sentimentet vänder lite grann, inflationen stabiliseras, kanske trippar ner lite grann här på sikt, då ökar ju intresset för småbolagsfonder ganska fort också. Så att det är, och då får man ju jaga de där aktierna. Därför kanske man inte i det här läget, när det gick ner så fruktansvärt fort och hårt, om man inte var tvungen har man ju inte sålt så mycket. Men man har ju låtit stabilare bolag ligga kvar, om man säger så, då, så att man fått en automatisk viktning. Och sen har vi haft ett annan problematik. Det är ju att småbolagsindex viktas ju om 2 gånger per år. Mm. Och nu har börsen gått så dåligt. Så nu blev börsvärdet någonstans runt 73 miljarder eller någonting. Varpå SKF och Skanska blev småbolag. Okej. Men det säger ju lite grann om börsen i och för sig. Ja, för börsen var, sist jag kollade, och nu har ju börsen gått ner väldigt mycket, men kanske 13 000 miljarder, och var småbolag 1% av det. Det är väl uppe i 130 miljarder. Så att det är 70-75 miljarder, det tycker jag och Albin låter extremt mycket. Men det är ju ändå, det är ju småbolagssegment. Ja. Så att förut kunde man då vara lite frustrerad av att Trelleborg var småbolag. Det var inte så många som kunde greppa det riktigt. Men de är ju väldigt lugnt småbolag. Men som sagt, numera Skanska och SKF då. Så gick Boliden ur och huvudstaden, eller säga Holmen gick ur. Mm. Men inte det alltid lite knepigt när det här gränsen mellan småbolag och storbolag, och så kanske framförallt om man dessutom har en ganska stor fond, så är det ju svårt att köpa de här allra minsta, för likviditeten är för dålig. Ja, man får ju ha ett gäng där, men samtidigt får man ju tänka lite portföljstrategiskt då, så att när det kommer utflöden som såna här dystra månader, så får man ju ha lite att skala av då. Ja, för hur hittar du värdet nu? För det tänker jag mig att om man har vissa såna här guldkorn, Nano Cap eller vissa som kanske är riktigt små sådär, då kan man ha dem i portföljen, men ha lite större stekar också, man kan skala lite grann av om man får stora utflöden och kassan inte räcker till, så då är de lite skyddade, det är en skyddad verkstad. De behöver man inte sälja av om det inte blir rejäla, dramatiska utflöden. Hur gör du för att hitta guldkornen nu? För det vi har varit in på lite grann, att det är ganska stökigt nu. Mm. Om man vänder på det så är det ju skäl att vara mer optimistisk nu än när börsen stod i zenit. Jo, visst. Men samtidigt har den där aspekten att du måste fundera på, du kanske inte vill vara helt naken ändå i bolag som SKF, om man nu tror att verkstadsbolagen
Och det känns ju ganska rimligt att deras rapporter ändå är rätt okej efter den kursslakt som har varit. Och sen gynnas de ju lite grann av, nu inte SKF en dollarvinnare i sig, men många av de andra gynnas ju av dollarn också. Som har varit stark. Ja. Men kan det vara en liten krockkudde för Stockholmsbörsen generellt? Vi är ju en ganska, framförallt då verkstadsbolag och exporterande bolag, att dollarn har varit ganska stark. Jo, fast det blir ju ändå lite grann upp till bevis. Men jag tycker nu kom ju analytikerna ut med sina previews då inför rapporterna och de har skalat ner rätt rejält ändå, tycker jag. Mm. Vad krävs för utlänningarna då att liksom... Vad är det som krävs för att det ska kittla lite för mycket när det kommer till svenska småbolag som har haft en tuff motvind? Kronan är jättesvag. Tids nog så måste det kittla väldigt mycket, för det är två faktorer. Börsen är mycket, småbolagen är mycket. Valutan är jättesvag mot dollarn exempelvis. Mm, mm. Men tänk så här då, bud på Haldex till exempelvis. Och några andra bud har ju varit här också. Och man kan ju tänka sig att... Ja, det finns ju bolag som till exempelvis Concentric, egentligen sprunget ur Haldex också, där någon stor fordonsunderleverantör kan vara intresserad för att ligga rätt vad gäller elektrifiering och pumpar och kylsystem. Det som kan locka nu är väl att värderingarna har kommit ner, och sen är ju svenska bolag generellt välskötta, bra ledning. Så att de har gott rykte internationellt. Mm. I ett klimat med stigande räntor och en osäkerhet för konjunkturen där det mesta pekar på att den är mer på väg neråt än uppåt. Vad för typ av bolag tror du klarar sig bättre i ett sånt klimat? Letar du efter någon särskild typ eller att man har någon särskild typ av egenskap då? Ja, och det har man väl i och för sig gjort även under förra året, eftersom börsen var ju extremt stark också för att centralbanken hade liksom så mycket likviditet i marknaden. Och det är ju samma läge då. Man har ju inte lust att öka i något som känns väldigt högt värderat. Utan då får man ju titta på hur är det här bolaget nischat. Vad jobbar man med för brutto? Då marginaler, har man råd och med forskning och utveckling, men också framförallt ledningen då, för att många av de här lite mer vässade nischade bolagen, de måste ju ut på lite större marknader. Och ja, till exempel utlands USA etableringar, det är ju en ganska svår process, så då gäller det att det är lite folk i ledningen och styrelsen som har varit med förr och förstår kanske hur man ska positionera sig, partnersamarbete, hur man ska prissätta sig. Så att det är ju den typen av speciella bolag med då vad man kallar för pricing power då, som också, jag menar, i en dålig marknad, visst, de kan höja priserna, men det kanske blir tidseftersläpningar, 2-3 kvartal. Men kunderna vill ändå ha produkterna. Det finns ju många andra, nu har man kanske sett inom detaljhandeln då, där e-handeln har gått så svagt att, ja vadå, köper du inte på den sajten kan du köpa på en annan sajt. Så att det är ju ingen pricing power där, och då har ju de fallit rätt rejält också, ihop med att folk ändå tycker att det är ganska kul att gå i fysiska affärer. Men det blir exotiskt nu. Ja, lite så. Men det har ju varit risk-off i marknaden och ja, men nu vill man inte kanske ta jättemycket risk om man tittar på marknaden så där. Nedgången för småbolag, är det mycket flödesdrivet och drivet av det här just risk-off, eller har bolagen börjat rulla över, eller taktar de fortfarande på ganska hyggligt? Alltså jag tycker att många bolag taktar på faktiskt ganska bra. Och det gäller även utomlands. Bara för att nämna något, så såg jag att franska Exxon hade ett sånt här konferensmöte med flera bolag. Och de var förvånansvärt positiva ändå, alla bolag.
För jag tänker någonting som kan göra mig tokig. Det, och speciellt om barnen sitter på varsin padda och suger ut all min bandbredd hemma. Mm. Och favoritserien laggar, då blir pappa tokig. Mm. I alla fall på sista maj så hade du Hexatronic som topic. Mm. Är det kvar som topic? Mm. När jag lyssnade på dem på en investerarpresentation så blev jag otroligt förvånad över att vi i Sverige har utbyggt fiber till 70% av hushållen. Ja, visst. Men i resten av världen så är det hedenhös. Ja. Vad är det som gör att du favoriserar den här? Jag har ägt den väldigt länge och jag gillade ledningen direkt i bolaget. Henrik där gör ett väldigt bra jobb. Sen tyckte jag att han hade erfarenhet från utlandet och hade jobbat på de här lite större bolagen. Och det märker man ju också när han gör sin utlandssatsning att det är ganska genomtänkt allting. Och det som lockade var ju naturligtvis, penetrationen i Tyskland är 4-5% nu. Orimligt. Ja, och i England har man lyckats få upp det till kanske nu 6-8%. Och i USA kanske 12-15% då. Så att det finns ju oerhört mycket att göra. Sen kan man ju se också att det är ju andra som har hittat det här. EQT har ju investerat ganska mycket i den där sektorn. Och även utomlands så har det blivit massa olika konstellationer. Men det kändes ju som att vi måste ha en bra uppkoppling. Och det blev väl påskyndat också. För det var ju lite trögt i början. Men med pandemin och sådär så förstod man ju också vikten av att det går att kommunicera från alla möjliga håll och kanter. Och det är ju någonting som man kan se även hos AdNode, Knowit och de här IT-specialisterna då att efterfrågan ser väldigt stark ut. Därför att man kanske släckte bränder då under pandemin och såg till att folk ändå hade hyfsade arbetsplatser. Men nu gör man de här lite kostsammare investeringarna och finjusterar så det ska fungera. Så att de kalkylerna som Gartner och gänget gör ser ju ganska bra ut för de närmaste åren. Mm. Kontrollrummet, en sista fråga här jag tar från utsvävarkvarten. Det här är lite intressant. För det kommer du inte göra. Nej, det kommer jag inte göra ändå. Men jag kan lova så får jag be om ursäkt sen. Men jag tänker, nummer två på den här listan, och det kanske har förändrats nu. Men, och då ska vi säga, Hexatronic var upp 557% i fjol. Och sen kablar de ut en omvänd vinstvarning här i början på det här året också. Men Beijer Ref ser vi där på listan också. Mm. Och nu pratar man om att det ska bli den varmaste midsommar på 50 år. Mm. Och jag var utomlands nyss. Det var väldigt skönt att ha AC på rummet där jag skulle sova. Köldmedie, Beijer Ref, vad är det som lockar där? Ja, men där har du ju också en ganska låg penetration i utlandet för dem. Och, ja, men det är ju inte bara att du har en aircondition hemma utan det är ju att alla butiker och mindre butiker har ordentliga kylar och liknande. Sen har det ju också varit så att de här har för att följa ESG-regler och liknande så har man ju bytt ut det här köldmedlet och då kanske man ändå ska göra lite sådana investeringar så köper man in hela produkten. Liksom. Men har man bytt ut det ännu? Eller har man skjutit på det här nere på kontinenten? Nej, men man gör i två olika faser tror jag. Mm. Så att man har rullat igenom ena och sen fortsätter det då. Så att de är ju till exempelvis inte speciellt stora borta i Asien. Där borde ju finnas. Historiskt har de ju köpt av sin tidigare ägare och Carrier. Så att det är det som lockar i det bolaget. Och de har ju också jobbar ju på med produktutveckling och liknande. Mm. Spännande. Mycket. Nu har tiden runnit ifrån oss, men hjärtligt tack för att du kom hit, Anneli Hansson. Ta hand om dig. Tack. Och glad midsommar. Ja, detsamma. Glad midsommar. Nu är Twittersoffa. Nu är Twittersoffa. Ja, Sandra. Ja, vi måste ju, precis som du nämnde tidigare på allmän begäran i YouTube-chatten, prata lite SBB. Men vi har en annan sak vi måste prata om först. Mm, nu blir man jag vet vad det är. Jag ska göra lite shout-out till, ska vi se, André Arnesson som har bjudit oss på kvällens bingo-bricka. Jag ska se om vi också kanske kan få upp den i bild. Och det här är alltså ett Niklas-bingo. Som man kan spela och så kan man liksom helt enkelt då kryssa för när de här olika citaten kommer.
allt är inte citat, det finns också lite andra väl valda. Men jag tänkte själv försöka multitaska och delta i det här. Alla som vill hemma får såklart också delta i det här. Vi kanske kan lägga en liten länk i YouTube-chatten för er som inte har sett tweeten. Så vi tackar för det, André. Ja, och ni kan kryssa i takt med att Niklas säger de här grejerna. Interaktivt på den sajten, ja. Jag har inte kollat på dem där, för jag vill ju liksom inte, jag vill inte förstöra det hela. Nej, det är bäst om du inte tittar. Nej, exakt. Får man bingo, då vill vi höra det. Då får alla bingo samtidigt. På Twitter och YouTube. Ja, exakt. Ja, kanske, för man kan också flytta runt dem lite grann. Bingo! Exakt. Ja, det är lite kul. Vi hade ju mycket bingobrickor för några år sedan. Men det är kul att de är tillbaka nu. Det säger rätt mycket om uppesittarkväll. Vi önskar oss bingobrickor, sa vi förra programmet. Nästa program har vi bingobrickor. På en interaktiv webbplats dessutom. Fantastiskt. Ja, det är underbart gensvar, måste jag säga. Ja. Vi tackar. Mm. Men nu då, ska vi gå till SBB? Vi har fått en rad frågor med SBB. Det är någon som frågar, kan de överleva denna katastrof? Vad är era reflektioner? Lite mer så, liksom, mindre katastroffaktor på den frågan. Någon frågade, liksom, vad tänker ni kring det här? Vi har också fått lite frågor om hur man ska tänka om man äger den. Och så vidare och så vidare. Det är väldigt många frågor helt enkelt. Vi kan väl kanske bara börja med att säga att en anledning till att det här kommer upp är såklart att det är en aktie som vi har väldigt många små sparare. Det är en liten småspararfavorit som vi brukar säga. Men också att det kommer en ny blankarapport idag som pekade på nya då, vad ska man kalla det för? Kanske anklagelser om liksom övervärdering i SBBs bokföring. Och samtidigt som detta hände så har ju Nasdaq gått ut och bekräftat också att de nu kommer in i liksom Stockholmsbörsens finindex med start nästa vecka, OMXS30. Jag tror att det är den aktien med näst flest antal aktieägare nu. Ja. Ser det ut så? Carl Hannes har lagt upp en graf här på Twitter. Ja. Bland alla Sveriges aktier? Mm. Nej, det tror jag inte. Två efter Investor. Nej. Det skulle jag säga. Enligt, men var det alla han la i sin... Enligt Hannes på Twitter så är det så. Han senaste 30 dagarna. Mm. Senaste 30 dagarna? Mm. Ja, okej. Okay. Ja, för ska du upp på topplistan, då måste du väl ha en halv miljon aktieägare. Där är man inte riktigt där, men man är ju halvvägs dit. Mm. Lite mer än halvvägs dit skulle jag nog tro. Jag vet inte var han hämtar sin data ifrån, men det kanske han skriver dit. Mm. Ja, så, men det är inte konstigt att den här frågan får jättemycket uppmärksamhet. Men hur tycker ni att man ska liksom tänka kring det här? Har ni några funderingar? Jag tänker att om man är liksom intresserad av SBB eller om man själv äger SBB så tycker jag att man bör ju framförallt gå in och läsa de här blanka rapporterna. Och man behöver lika mycket ta del av vad SBB svarar, hur de förklarar att det ser ut, hur det gör. Men det är ju inte så lätt, för att liksom grundbulten i kritiken handlar ju väldigt mycket om att det inte är så transparent och att det är väldigt svårt för småsparare att faktiskt bilda sig en uppfattning om hur mycket stämmer av det här, hur illa är det, för vissa grejer kan ju vara så att man har olika uppfattning om hur saker ligger till och vissa grejer kan ju handla om att man har en olika uppfattning om hur illa det är att det ligger till på ett visst sätt eller om det är en liksom normal bokföringssed eller om det inte är det. Så det är ju en snårig djungel verkligen. Ja, alltså, vad ska man säga? Det är väl mångfacetterat. Vad man ska göra nu? Ja, men jag tycker man ska verkligen ta sig en funderare och titta noga. Om man börjar få upp frågetecken och börjar bli orolig, inte baserat på att kursen är ner, utan baserat på vad man ser när man läser rapporter, när man lyssnar till bolaget, då kan det vara läge att sälja, även fast det har gått ner mycket. Om det man ser är att man gillar bolaget och att man ser att man är nöjd, då måste det vara bästa köpläget på jättelänge. Och det där är ju upp till var och en. Och det är klart att många undrar, ja, men vad hade ni gjort, vad gör ni? Jag kan bara säga så här, jag tycker det är för svårt. Så jag har valt att avstå att äga bolaget och tycka varken bra eller dåligt. Varför är det så? Jag tycker att någonting jag har lärt mig av börsen är att när man inte vet eller förstår något kan det vara bra att vara lite ödmjuk och ta ett steg tillbaka och säga, vet ni, det här var för svårt för mig. Jag skippar just det här bolaget. För det finns så många bolag på Stockholmsbörsen att välja bland som kanske är lättare för just mig att förstå. Och det här bolaget har växt så snabbt och det har varit så många olika typer av bitar i finansieringen och sådär. Och då har jag känt att det här blir för svårt för mig. Jag har skippat. Och just därför har jag ingen jättebestämd uppfattning om det är bra eller dåligt heller.
Nej, och jag tror någonstans de senaste åren att just fastighetssektorn har svängt betydligt mer än vad den har gjort historiskt och vad vi är vana vid. Man brukar ju också säga att i tider av inflation, snabbt stigande inflation, att det kanske kan vara vettigt med skog och fastigheter och guld och ibland råvaror har man ju hört. Och bolagen kan ju kompensera sig för en stor del av kostnadsökningen i termer av att intäkterna och hyresavtalen har indexklausuler så att intäkterna stiger i takt med inflationen. Och det var ju en sweet spot när inflationen stack, men finansieringskostnaderna höll sig ganska konstanta. Nu är vi ju i ett annat läge där finansieringskostnaderna ser ut att dra ganska rejält. Och många bolag har ju lång kapitalbindning och lång räntebindning och i dagsläget kanske hyggligt låga vakanser. Men när marknaden tittar på vad kostar idag att refinansiera så ser man ju att det är rejält mycket dyrare. Och även om det är något eller några år fram i tiden så kreditmarknaden idag är ju stressad. Så det här kan ju också vara att vad händer om man skulle behöva refinansiera idag? Det kan ju vara så här, det kan ju vara en icke-fråga. Men aktiemarknaden tittar ju sällan på idag heller. Den tittar ofta en, två, tre år framåt. Och det kanske är därför den blir stressad över saker som ligger långt fram i tiden. Ja, och har man tagit upp lån och där refinansieringen är 6 eller 7 gånger dyrare idag, ja, men då blir man ju orolig. Men det är ju inte bara SBB. Det gäller ju för ganska många bolag, fastighetsbolag. Och vi ska komma ihåg att fastighetssektorn föll 50% under coronakraschen. Det var ju en krasch i kraschen, kallar jag det för. Och värst var ju naturligtvis då Pandox med hotellfastigheter med närmare 80%. Och sen i fjol så hade vi en uppgång på närmare 50%. Och i år så är ju Krex, Carnegie Real Estate Index, var ner 46% när jag kollade idag. Mm. Så det här är ju inte isolerat enkom SBB, utan fastighetsbolagen har tagit rejält med stryk nu. Vi ser att finansieringskostnaderna stiger, oro för konjunkturen. Men det har varit lite extra i SBB i och med att det är det här komplext, i och med att många pekar på att det har varit svårt att bilda sig en uppfattning, mindre transparens. Det skapar frågetecken, det gör att det kan komma en blanka rapport, det gör att media kan gotta sig lite grann i det och det gör att småspararna som tycker att det här är komplext, vem skulle inte tycka att det här är komplext? Liksom, bland de bästa bedömarna vi har i det här riket tycker att det är ganska komplext. Det går att skriva mycket material med många olika vinklar. Det är otroligt komplext. Det är klart att då blir det ganska stökigt. Men sen tänker jag också att när det är ett sånt här bolag som väcker så mycket känslor, att det blir ganska svartvitt. Det blir ganska så här, vem har rätt, vem har fel och liksom, vilken sida man står på. Jag tror att man kanske ska försöka se på det lite mer nyktet att fundera över sig. Men om delar av det här stämmer, påverkar det skälen till att jag äger den här aktien idag? Gör det så kanske man ska ta in det i sin riskkalkyl. Och gör det inte det, då kanske man är safe. Och som du pratar om också med exponering, att man kan ju också justera sin exponering. Om man säger det här är en okänd faktor som finns kring SBB, är jag beredd att äga den ändå? Kanske. Är du inte beredd att äga den ändå, då kanske du åtminstone ska liksom fundera över hur stor exponering du har. Att man kan ju liksom justera, men det är klart att när det kommer såna här nyheter så måste man ju väga in det i sin riskkalkyl. Och det är bra att du nämnde det där med känslorna, för att jag tror att om man blir väldigt känslosam är det svårt att fatta ett bra beslut, så känner man med sig att man blir väldigt arg och uppjagad när man läser kritik mot bolaget, eller att man blir väldigt arg och uppjagad när man läser folk som är positiva till bolaget, så är det nog bra att ta det lite lugnt och andas lite, för att jag har aldrig hört någon säga, vet ni vad, jag är så glad att jag under hela mitt liv fattar mina investeringsbeslut baserat på känslor. Nej. Det var bra. Utan det är snarare ofta tvärtom, att folk säger, jag ångrar att jag fattar mycket beslut på känslor. Och både verkligheten och sanningen är ju oftast i någon form av gråskala för det mesta. Sen kan jag tycka att det är intressant också att B-aktien och D-aktien, båda aktieslagarna, handlas i tandem. Och att D-aktien idag gillar 12%. Och det måste ju uppenbarligen finnas en stor oro där ute. Eller så, jag vet inte, det kanske är också att utlänningar blankar aktien. Det vet vi ju att så har skett. Uppenbarligen så verkar man ju pressa på båda aktieslagen. Och jag menar, det här tittar man i bolagsordningen så ska ju, även om preferensaktierna hade bättre rätt till utdelning if shit hits the fan, så har du ju ändå en hygglig rätt på D-aktien. Sämre, men det är fortfarande så att om man inte kan betala utdelning så ska det ackumuleras. Det kan vara vettigt att gå in på en preferens eller en D-aktie och kolla i bolagsordningen vad som står där om det kommer sämre tider. Men uppenbarligen så verkar det som att man är rejält orolig för att den har fallit
Ja, de handlas i tandem, vilket jag tycker är intressant. Det jag också måste säga, Hans Wallenstam, där var det en artikel nyligen, och han menar på, jag gör ju inte allt som sparfolk och sparekonomer säger om att sprida på riskerna. Jag har all risk i en aktie, det är Wallenstam. Så, och då tänkte jag så här, det är alldeles fantastiskt, och han pappa Lennart grundade väl det här 1944 tror jag att det var. Fantastiskt att han kör där all in och skapar värde, så att vi som har riskspridning kan ha det som ett av flera bolag i portföljen om vi vill. Jag gillade det uttalandet, jag tyckte det var lite charmigt. Du pratade ju där också om att fastighetsmarknaden har generellt sett gått väldigt dåligt. Ja. Eller rättare sagt, fastighetsaktierna har gått väldigt dåligt. Och det blir, och att det var slaget också, det blir ju ganska naturligt, för att har du en ränta, en styrränta som är säg 0, eller vi säger, vi gör enklare, den är 1%, eller vi säger att vi har en marknadsränta på 1%, så går den upp till 2. Det är ju en dubbling. Det är ju ganska stor skillnad i kronor och ören. Men har du en ränta som är 4 och den går upp till 5, det är fortfarande lika många punkter. Men det är en ganska stor skillnad hur stor procentuell den förändringen blir. Och nu har man ju behövt höja väldigt, väldigt snabbt i punkter, vilket gör att procentuellt från vart vi var till vart vi är nu har blivit väldigt kraftigt väldigt snabbt. Och då slår det ju hårdare. Mm. Ja, och jag tycker det här. Någonstans ska vi ta oss ur ett nollränteklimat och ett lågränteklimat som vi aldrig har sett tidigare. Och det är klart att det här kommer skava på vissa ställen. För vi har aldrig varit med om det här riktigt tidigare. Och det ska bli intressant att följa det här. Uppenbarligen som man läser då, att kreditmarknaden är stressad. Det här är någonting vi kommer att följa framåt. Det här är någonting jag tycker skulle vara trevligt om vi hade fått in något proffs på området också som kan berätta lite grann om det här. Ja, det hade varit kul. För vi är beroende. I sura tider så fokuserar man mycket på balansräkningen. I goda tider så fokuserar man oavsett bolag mycket på resultaträkningen. Mm. Och det här, man måste ha med sig att balansräkningen och det är inte... Det måste lira. Och för de som vill veta mer så om både fastighetsmarknaden och lite om SBB. Vi hade ju en fastighetsförvaltare eller en fastighetsaktieförvaltare i förra programmet. Så att för er som tittar nu som inte kollade förra månaden, gå in och titta, vet jag. För att jag vet att även om programmen är live och det är mysigare känsla att titta live, så finns det ofta guldkorn och guldintervjuer att se efterhand. Mm. Och en sån är med Norhammar som är en rutinerad fastighetsaktieförvaltare. Ja, och vad kan man mer följa detta? Om man klickar in på uppesittarkväll.omni.se så kan man också följa alla nyheter kring SBB, kring blanka rapporter, kring börsen. Gör det så får man 2 månader gratis. Och jag kan säga också att jag var på väg att hjälpa till att sälja ett litet bestånd av kommersiella lokaler här nyligen på en attraktiv ort i ett centrum. Du har många spana lite grann bara. Uh-huh. De hade ett avkastningskrav på 9%. Oj. Det är bara en liten sån där spaning. Ja, exakt. Oj, det blir ingen affär. Nej. Men nu blir det gäst. Ja, då säger vi välkommen till Truecaller's VD och en av grundarna var också Allan Mamedi. Välkommen. Tack ska ni ha. Du är ju här, du har offrat dig trots att du har whiskyröst för att komma hit. Det är vi väldigt tacksamma för. Känns det okej? Okay? Det känns bra. Ja. Rösten är tillbaka. Jag har inte druckit whisky. Nej. Men jag vaknade upp så i alla fall. Ja, ja, men hade du velat bli hårdrocksångare så skulle du starta den karriären i morse. Ja, då hade det funkat riktigt bra. Ja. Du, Truecaller är en ganska ny bekantskap på börsen. Mm. Men jag tror de flesta känner till det sedan innan. Det har ju varit ett otroligt snabbväxande bolag och ett stort bolag också. Ja. Men normalt sett här i Sverige när bolag kommer in, då känner man igen dem för att man kanske ser dem i sin vardag. Mm. Men Truecallers viktigaste marknad är ju definitivt inte Sverige. Nej, precis. Det är rätt. Vi har ju hållit på i 13 år, så att vi har hållit på ganska länge. Och trots att vi startade bolaget i Sverige så har inte det varit vår fokusmarknad, utan vi har ju velat gå utanför Sverige. Så vi fokuserar väldigt mycket på emerging markets. Truecaller är en mobilapp som används av över 310 miljoner användare världen över. Stort fokus i Indien, Mellanöstern, Afrika, Latinamerika växer fint för oss. Men vi är ändå hyfsat stora i Sverige skulle jag säga. Vi har nästan 500 000 användare i Sverige, vilket är aktiva och vilket är ganska mycket om man jämför med alltså från ett smartphone-penetrationsperspektiv. Många nyhetssajter ligger ju faktiskt i de siffrorna också, så att ja.
Men fokus är såklart de stora marknaderna. Det är där vi ser liksom tillväxt. Och vad är det appen gör? Jag förstår att den hjälper till så att man ska förstå vem det är som ringer. Bland annat, ja. Bland annat. Ja. Men lite mer på djupet. Varför kan man inte bara slå det på Google? Liksom? Ja, men det är en bra fråga. Så det man kan säga är att Truecall är en kommunikationsapp egentligen för att kunna göra samtal, ta emot samtal och också meddelanden. Där vi också skapar ett identifikationslager kan man säga, där du vet vem du kommunicerar med, vilken individ det är eller vilket företag det är, och så gör vi hela upplevelsen mycket säkrare och mer effektiv. Utmaningen egentligen utanför Skandinavien är att det finns inga katalogtjänster. Kollar du i marknader som Indien, där är liksom 99% av telefonerna med kontantkort. Det finns inga bra register, det är liksom non-existing. Så att även om du går in på Google och söker upp ett telefonnummer så kommer du aldrig hitta någonting, för det finns inte. Så vart får vi datat från? Det är vår community som tillsammans säger att ah, men det här var Kalle som ringde. Sen kan någon annan, när de får samtal från Kalle, kan de säga att ah, det här var korrekt. Och med all data som vi får så försöker vi få fram den mest korrekta identiteten egentligen på företag eller individer. Och i och med att vi har så många användare, våra användare de tar emot och gör över 4 miljarder samtal på daglig basis och nästan lika många sms-meddelanden, det gör ju att vi har miljarder interaktioner varje dag med våra användare där vi kan säga, är det här korrekt information? Så att allting är community-based, och det är det som är den stora barrier to entry. Du kan koda ihop en Truecaller-app om du tar in ett gäng utvecklare på några månader. Men att bygga databasen som gör det här möjligt, det är inte lätt. Det är alla kan bygga en Twitter-tjänst, men ingen kan få alla användare på den plattformen. Mm. Men varför var det Indien som blev den huvudsakliga marknaden? Varför just där? Det är en bra fråga. Vi får ju oftast den frågan, men så här, vår första marknad som vi faktiskt blev väldigt stora i, det var i Libanon, som ändå är en ganska liten marknad. Och där slog vi igenom över natt utan att förstå det, och då började vi liksom kolla tillbaka i datat, så här, vad krävdes, vilken datapenetration behövde vi för att kunna nå liksom en kritisk massa så att det liksom tog fart exponentiellt. Och då hittade vi alla de här kopiorna, och då försökte vi pusha det för att kunna replikera det här utanför Libanon. Och då tog vi sen Jordanien, Syrien innan kriget, Irak, och sen så gjorde vi samma sak i Indien. Och Indien är ju inte ett land egentligen, det är ju liksom 50 länder. Jag menar, många människor. Många människor. Jag menar, i Delhi har du liksom fler människor än i hela Sverige. Så att du måste replikera över hela landet. Så, och vi är väldigt stora i många andra länder från ett smartphone-perspektiv. Jag menar, Israel, där vi nyligen köpte upp ett bolag och vi har ett kontor där nu. Vi är väldigt stora. Jag tror vi har nästan 50% smartphone-penetration där. Men det är också en väldigt liten marknad. De är lika stora som Sverige i princip. Och i Indien har vi ungefär 55% av smartphone-användarna som använder vår tjänst. Så att, kollar man på siffrorna, så Indien sticker verkligen ut. Men det är många länder där vi ligger mellan 40-60% i penetration. Men du säger, när man använder vår tjänst, när man gör ringer och när man skickar sms. När jag använder er tjänst så ringer jag inte via tjänsten eller skickar sms via tjänsten. Men jag får upp att det är spam och det här bolaget känner, åh vad skönt. Då slapp jag hitta på en ursäkt för varför jag inte vill köpa den här halvinföriöra tjänsten som de försöker pracka på mig. Mm. Och det är gott nog och det skapar ju värde för mig. Men när du säger att man använder tjänsten för att ringa och skicka sms, hur menar du då? Så du har ju förmodligen en iPhone, ni ser. Och på Android är vår tjänst lite bättre, eller mycket bättre skulle jag säga. Jag tänkte säga, finns det något annat än iPhone? Men det gör det. Jag har ingen iPhone. Det där håller jag inte på med. Ja, det är bra. Då får du installera Truecall. Så att på Android så gör vi tjänsten mycket, mycket bättre genom att integrera in i SMS-API-erna kan man säga, och i samtals-API-erna. Så att vi har mycket fler möjligheter. Sen nu håller vi på att skriva om hela vår iOS-produkt. Vi håller på att integrera den här digitala assistenten som kommer kunna svara på alla samtal åt dig så att du ser i realtid vad är det den här personen säger. Borde jag ta det här samtalet? Och det kommer från det uppköpet då, som vi gjorde tidigare i år, det israeliska bolaget. Och det kommer göra vår iOS-tjänst mycket, mycket bättre. Men när du väl har, om du tänker så här, i våra marknader, våra användare får kanske 20 sms per dag. Från nummer som de inte har i sin telefonbok. Det kan vara transaktionella från banker. Det kan vara leveransrapporter och så vidare. Men de får nästan lika många samtal också varje dag. Där majoriteten är från okända nummer. Och där är ju liksom, i Sverige så
är vi ganska bekväma. Det är så här, men det här känner jag inte igen, jag lägger på, liksom, jag vill inte ta det här samtalet. Medan i många utvecklingsländer så handlar det om möjligheter. Det kanske är en arbetsgivare som vill ge ett jobb, eller det kan vara, liksom, det kan vara vad som helst. Och därför finns det ett beteende att man gärna vill svara på alla samtal. Nu känner jag mig helt plötsligt väldigt fat and happy. Jag känner igen mig i den beskrivningen. Men hur tjänar ni pengar då? För att det här är någonting jag förväntar mig att få gratis. Alltså att kunna bara slå på ett nummer och veta vem det är. Jag skulle inte vilja betala för det. Nej, men den tjänsten är helt gratis. Ja. Kollar man på core-tjänsten så är den gratis. Det vi tjänar pengar på, det är dels vår annonsplattform. Så att det finns annonser i produkten. Och det andra sättet är en subscription-tjänst, så att du betalar månadsavgift eller årsavgift, så blir du av med annonser, men du får också tillgång till lite andra funktionaliteter. Och det tredje, det är vad vi kallar för Truecaller for Business, som är vårt enterprise-spår, där företag som en stor bank, till exempel IKEA bland annat, är kund hos oss. Så att när IKEA ringer våra kunder i Indien så kommer kunderna se att det här är IKEA, det är verifierat av Truecaller, det är inte någon som försöker lura dig. Aha. Och så står det också att det här är anledningen till varför de ringer dig. Och det här var någonting vi lanserade förra året. Och vi, kollar man på våra Q1-siffror då, som vi presenterade för 2 månader sedan, så vi omsatte nästan 400 miljoner kronor. Vi hade en EBITDA-marginal på, jag tror det var 49%, så att jag menar, för Q1 så gjorde vi nästan lika mycket vinst som halva 2021. Så att vi är väldigt lönsamma, otroligt fina marginaler. Och vår ambition är att alltid vara ett lönsamt bolag. Men det här tycker jag är intressant, för när jag pratade med vår finansmarknadsminister så menade han på att ett viktigt spår för han, vi pratade cyberkriminalitet och det finns flera olika spår där, men ett spår han tyckte det är problematiken när man ringer upp till äldre människor och lurar dem av bank-ID. I det här fallet, om man ska kunna få bekräftat det, men det är ju faktiskt din bank som ringer här. Exakt. På riktigt. Där finns ju ett fint användningsområde som du säger, just det med att det är verifierat. Mm. Jag får ju ganska ofta spam-sms. Ja. Och sen så hör jag, och min respektive får också, svara inte eller klicka inte på länken, för då vill de ju fiska på något sätt. Kan ni hjälpa till att liksom få bort den här dyngan som trillar i sms-korgen? Det är exakt det vi gör. För det är mycket sånt. Det är väldigt mycket, och det är också ett växande problem. Framförallt under covid så såg vi hur det exploderade över hela världen. Och anledningen är ju ganska enkel och logisk egentligen. Alla var hemma. Om du är liksom en brottsling så kan du kan inte göra inbrott hos folk för att alla är hemma. Just. Du kan inte liksom råna folk på stan för alla är hemma. Så att, och då började det här problemet växa. Och det är det största problemet som alla banker i Sverige har, att folk blir lurade. Och det är ganska enkelt egentligen, för att du går in på mer info, letar upp en gamla Agda som är 90 år, du får hela hennes personnummer. Du ringer till henne och säger hej, jag ringer från SEB, ditt kort har blivit kapat, jag vill du måste bekräfta att du är du, vänligen öppna BankID-appen. Och då har de ju hennes personnummer och aktiverat BankID från sin webbläsare. Det här händer hela tiden. Senast igår så twittrade jag om ett fall som skedde någonstans i Solna, tror jag var en 90-åring som blev utsatt. Så vi pratar väldigt mycket, vi vill ju göra väldigt mycket på vår hemmamarknad också, just i de här frågorna som är viktiga för oss. Så att vi pratar en del med alla banker i Sverige för att se hur kan vi jobba tillsammans, få alla deras telefonnummer som de har, verifiera dem och sen på något sätt trademarka liksom deras varumärke. Och sen så kan de hjälpa oss att pusha ut det här till just de äldre. Och det var så det gick till i våra marknader, som i Indien till exempel. Att de unga människorna, early adopters, som började använda tjänsten tidigt. De använde appen, de tyckte den var fantastisk. Så de gick, varje gång de gick hem till sina föräldrar så installerade de Truecaller på deras telefoner och sa så här, nu är det skyddad. Mm. Det är lite som, ni har ju säkert varit med om det här tidigare, att man går hem till sina föräldrar, mamma säger att datorn har massa virus, kan du hjälpa mig? Och så bara, okej, ta bort Internet Explorer-ikonen, installera Chrome, tryck bara där. Exakt samma beteende. Jag tror att vi kan göra väldigt mycket i Sverige, och tyvärr så är det ett växande problem. Påföljderna är väldigt små. Alltså, är du kriminell så är det ju ett perfekt sätt liksom, att komma undan billigt. Men hur cyklisk skulle du säga att verksamheten är? För jag tänker så här, annonser, det kanske man drar undan ganska tidigt om tiderna blir lite sämre. Mm. Å andra sidan har du Truecaller for Business,
Communication Platform as a Service, CPaaS. Spontant så låter det som att det finns en högre betalningsvilja där. Hur ser den mixen ut? Yeah. Ja, men det är en bra fråga. Och så här, vi har ju ändå hållit på i 13. Vi startade Truecaller 2009 under finanskrisen. Och sen har vi sett många cykler. Det är därför vi valde för ett antal år sedan att vi vill vara lönsamma. För att när vi väl går in i såna här perioder igen, då vill vi inte vara beroende av kapitalmarknaden, utan snarare tvärtom. Liksom. Vi ska kunna köpa upp bolag billigt och så vidare. Men så att det vi har lärt oss är att en tjänst som Truecaller kommer du alltid behöva, oavsett om det regnar eller liksom soligt ute. Så att där finns det ingen en säsongsbetoning på det sättet. Sen får man ju kolla på liksom de intäktskällorna vi har. Hur ser vårt annonsben ut? Vilka är våra annonsörer? Är det liksom små startups som har rest massa kapital och sen nu måste strypa? Och så ser det inte ut hos oss. Vi har ju väldigt stora annonsörer liksom som kommer tillbaka varje år. Så att jag skulle säga att vi är en väldigt diversifierad annonskundbas. Vilket gör att vi känner oss väldigt trygga på det sättet. Sen vad gäller Truecaller for Business så tror jag att vi adderar ju väldigt mycket värde till företagen. Det är ju det vi ser också när vi pratar med dem. Och sen när det kommer till så här betaltjänster, subscription-tjänster. Det vi såg under covid när det blev lockdowns där mitten på 2020, så våra subscription-siffror, de rörde sig knappt liksom så här. Så att den är väl mindre, skulle jag säga, vad vi har sett historiskt sett, den har varit mindre känslig för såna här perioder. Men jag menar, nu går vi igenom en fas som är ganska unik, precis som covid var, och det återstår ju att se vad som händer framöver. Det som är bra är att vi har ju tog in pengar nu i oktober när vi gick in till börsen. Vi är välfinansierade, vi har fina marginaler, så att vi står stadigt. Vi fortsätter rekrytera. Vi pratade lite om skillnaden mellan Android och iPhone tidigare här idag. Men i min Android så har jag redan att det står vem som ringer, och så står det powered by Hia, tror jag, eller Hia. Ja. Är det en konkurrent till er, och är det dråpligt att de redan är förinstallerade, eller hur? Alltså, och det här går ju tillbaka, det är en bra fråga, för det här går ju tillbaka till datat. Mm. Hur bra är de? Samsung kom ju till oss redan 2015 och frågade om vi kunde samarbeta med dem och integrera. Vi sa nej, då gick de till Hia istället. För att ni vill ha bättre betalt? Eller? Nej, utan för att vi vill inte bli ett databolag. Liksom, vi vill inte bli en pipeline. Vi vill bli en konsumentprodukt. Och det tycker jag är mycket, mycket viktigare än att vara liksom en back-end-tjänst. Det var därför vi tackade nej till det, och då gick de till Hia då. Men kollar man på, liksom, när vi kollar på vår användarbas, vi kollar på antalet Samsung-enheter som finns i våra marknader, och sen så jämför vi också såklart hur bra är deras täckning, så ser vi liksom att alla som har Samsungs i vår marknad, de använder ändå Truecaller. Så att de löser kanske 10% av problemet som existerar. Och vi vet att man måste ha minst 80% täckningsgrad för att användare ska uppskatta din tjänst. Och det är inte lätt. Det blir som en vallgrav där. Att, ja. Är du inte tillräckligt stor så är du inte tillräckligt intressant. Ja, men har du inte tillräckligt med bra liksom, data som kan ge en korrekt identitet, så kommer folk inte använda det. Det är lite som så här, varför använder du Google och inte Bing som sökmotor? För att Bing är inte lika bra. Så enkelt är det. Kommentera lite grann om Indiens utspel också om att starta en konkurrerande tjänst. Mm. Aktien var ner kraftigt och sen återhämtade sig lite grann. Ni menar på, om jag förstått det rätt, att det här inte är skäl riktigt till så mycket oro som marknaden först kanske visade upp i detta. Ja, men precis. Enheten heter ju TRI då, som står för Telecom Regulatory Institution. Men de har ju liksom försökt stoppa problemet kring liksom spam sen vi startade bolaget, och de har gjort många försök under alla år. De har ju till och med en egen app som de lanserade 2018 som inte har uppdaterats sen dess, så den har en stjärna i rating. Men de gick ut och sa, ja, men nu ska vi se om vi kan samarbeta med operatörer för att se om vi kan liksom hitta en annan lösning för att stoppa det här. Och det fick ju kursen att reagera ganska kraftigt, vilket jag tycker är en överreaktion. Men hade vi inte varit ett börsnoterat bolag så hade vi inte brytt oss för fem år. Vi har ju sett det här så många gånger. Det är lite som att kulturdepartementet skulle säga, nu ska vi bygga en Spotify-konkurrent. Mm. Liksom det brukar inte flyga bra.
Sen är det såklart, vi välkomnar alla initiativ att försöka liksom, stoppa spam och scam och så vidare liksom, som sker. Varför kommer de inte till er istället? De, alltså det är en statlig institution. De vill ju försöka lösa det här problemet själva. Så att vi har inte kommit så långt än. Liksom. Du får fjäska lite för regeringen. Ja, sen är frågan så här, hur mycket vill vi samarbeta? Ja. Vad skickar det för signal till våra användare? Mm. Och så vidare. Jag tycker att det är många grejer man får ha i beaktande. Men ni växer 116% topline i Q1. Och sen pratar ni lite grann i rapporten också om vad som sker i utvecklingslabbet och nya produktutveckling, nya erbjudanden etc. Så en sista fråga här. Vad är det egentligen som bubblar i utvecklingslabbet? Vad skulle Truecaller kunna vara om några år fram i tiden? Ja, man kan väl säga så här. Vi har ju veckoreleaser av appen. Så att varje vecka kommer det ut en ny uppdatering med massa nya grejer. Så att våra medarbetare, de är ju fantastiska på det sättet att de vet hur de exekverar, de har liksom möjligheten att kunna bygga grejer och liksom betta på egna idéer och sådär. På backend-sidan, vi gör flera hundra releaser i veckan, så att det är mycket som händer, det är otroligt kul. Det jag tror att vi kan förvänta oss de kommande åren, det är att dels så kommer vi växa och bli betydligt mycket större. Om vi bara skulle fortsätta växa på marknaden, i de marknader där vi är stora idag, så skulle vi ändå bli väldigt stora. Vår ambition är såklart att fortsätta liksom dominera hela världen. Så att det är en aspekt. Och sen för oss är det liksom bara att fortsätta att vara laserfokuserade på kommunikation, samtal med den, men kanske till och med innovera. Finns det andra typer av sätt där vi kan få människor att kommunicera på ett roligare sätt eller mer effektivt sätt? Det låter som att det inte är jättedyrt att ta in en ny kund. Det är väldigt mycket word of mouth. Ja, alltså historiskt sett så har ju liksom nästan 100% av vår tillväxt varit organiskt. Vi har inte lagt ner en krona på att få in användarna. Och idag, även fast vi spenderar en del pengar nu, investerar i marknadsföring liksom i olika typer av annonsformat för att få in nya kunder, så är ju, för att kunna växa snabbare i nya marknader men också existerande marknader, så är fortfarande så här, 95% av vår tillväxt är fortfarande helt organisk. Och det är för att Truecaller är ett, liksom ett starkt varumärke. Folk går in och söker på Truecaller. De söker inte på jag vill ha en tjänst som löser det här problemet, utan de söker på Truecaller. Och det är det som är så kul, för att det dyker upp Bollywoodfilmer ganska ofta där de liksom har Truecaller med i filmen. Ja, det måste vara roligt. Ja, det är superkul. Det måste vara jätteroligt. Det är superkul. Vi fick en fråga på Twitter vi måste ta också, eftersom att våra tittare är viktiga. Jerka skriver, be honom berätta kort om att bli huvudsponsor till AIK fotboll. Jag tycker det låter ju som direkt discount på kursen med 50. Har ni fått arga mejl från djurgårdare? Faktiskt inte. Det har varit väldigt positivt. Vi vill göra någonting på hemmaplan också. Och vi såg över liksom alla fotbollslag, framförallt i Stockholm, och där finns det inte så många alternativ då. Just för att både jag och min medgrund Nami är uppvuxna i norrort och så där. Men det vi kände med just AIK var att de har många värderingar som rimmar med våra, där det handlar om att betta på liksom, människor som kanske andra inte bettar på, ge dem en möjlighet att komma in i vår värld då, i tech och liksom växa med det. Och där känner vi liksom att AIK gör väldigt mycket socialt arbete som vi gärna vill bli liksom, där vi känner att vi kan vara med och påverka utanför tech, och vi har fått ett starkt commitment från dem. Så att det vi har gjort internt, vi har satt upp en liten grupp som kommer jobba med AIK från och med nu i princip, där vi kommer jobba med olika typer av initiativ för att hjälpa människor att liksom komma in på olika banor, kanske inte nödvändigtvis inom tech. Ja, det gör att Torsten Jansson tycker jag bättre ska bjuda in fler gånger. Han sponsrar i Hammarby. Det låter som att det inte har varit någon intern revolt heller från en kollega som håller på. Jag kan sätta ihop en attackblankningsoperation med några börsbajare. Nej, det vill vi inte så. Men det är spännande. Det kommer bli superkul. Så det börjar nästa år. Då blir vi huvudsponsor. Så kommer det stå Truecaller där. Sen tror jag det generellt sett det är viktigt för oss att bygga ett varumärke i Sverige. Vi är ju inte fokuserat på svenska marknaden överhuvudtaget, så att, får vi se på sikt, kanske vi blir en folkaktie i Sverige, och det handlar ju om att bygga
ett varumärke kring det. Och, men samtidigt så är vi otroligt stolta att kunna vara liksom ett litet svenskt bolag från lilla Sverige som exporterar teknik till liksom hela världen. Med över, jag menar, det finns kanske en handfull bolag i hela världen som har över 300 miljoner aktiva användare. I Sverige så har vi, liksom, vi har Truecaller, vi har King, vi har Spotify och så vidare. Jag tycker det är rätt häftigt. Liksom. Det är kul att vara med och sätta Sverige på techkartan. Det tycker vi också är kul att ni gör. Ja. Nu är tiden ute, men tack så hjärtligt för att du kom hit, Allan, trots att ni sponsrar AIK. Trevlig midsommar. Vi får ta Hammarby nästa gång. Ja, det är bra. Trevlig midsommar på er. Detsamma. Ja, midsommar. Nu är tiden soffan igen. Amen. Ja, jag kommer att tänka på det också. Vi har faktiskt en som sitter i Hammarby fotbollsstyrelse är en av grundarna till Evolution. Mm. Så det finns en del Hammarby-kopplingar där uppe. Och så, som sagt var Torsten Jansson sponsrar Hammarby med sitt New Wave och Craft. Jag höll lite andan här i väntan på liksom reaktioner. Det känns som att fotboll är liksom alltid en brandfackla. Men det är också lite kul att, alltså, det är ju kul att göra en grej av det. Mm. Att stå och skoja lite sådär. För att det är det som gör att det blir lite... Ja. Jag är sportanalfabet. Ja, men jag förstår det. Jag förstår på ett ungefär. Men man spär ju på med flit lite, ja, sådana där saker, för att det är kul. Men vi ska också dra en lite snabb bara förtydligande. Vi fick ett förtydligande från Hannes kring det här som du reagerar på lite med att det han hade kollat på var framförallt nätmäklarna. Ah, okay. Han kollar tanka hem från alla olika nätmäklare. Ja, okay. Och sammanväger. Och ja, sen kollade faktiskt kontrollrummet kollade på med Holdings också, och på Holdings är de åttonde mest ägda. Oh, jädrans vilket researcharbete som gjordes när vi stod där och tjötade. Ja, tusen tack för det. Det är verkligen fantastiskt. Det som är kul med det här programmet också, att jag är så interaktiv på något sätt. Jag har sagt det förut, men jag säger det igen. Alltså, jag har så svårt att förstå det när vi står i en studio och vi är bara själva. Så är det en massa teknisk utrustning och kameror som blänger argt på oss. Men det finns ju en uppesittar familj där ute. Ja, jag insåg att det ser märkligt ut när jag pekar, som att kontrollrummet sitter i mitt huvud. Det gör de ju förstås i örat. Men nästan. Sluta prata! Folk kommer in en orosanmälan här för Sandra. Ja, för hon tror att hon har ett helt kontrollrum i huvudet. Holdings sitter ja, hon där. Hon går in på restaurang och beställer tre rätter, en till sig och sen två till rösterna. Ja, exakt. Jag skulle vilja sno lite tid här och påminna återigen om uppesittartemperaturen eller vår lilla enkät. Hur går börsen till nästa uppesittarkväll? In och rösta här på Menti. Det finns en QR-kod, där ser ni den. Det ni gör är att ni tar upp er mobilkamera, ni håller bara den mot den här koden, så kommer den automatiskt ta er till röstningsformuläret. Det går ganska fort. Och ju fler som svarar, desto roligare är det. Vi var över 500 som svarade förra programmet. Jag tycker vi ska vara över 500. Nu går Niklas in och svarar också. Så. Jag lägger den här i YouTube-kanalen en gång till också. Jag tycker här, jag vill ju vara lite... Det är jobbigt med den där plottriga länken. Jag vill ju vara lite... Niklas rösta upp. Ja, men det är väldigt kul. Och ju fler som röstar, desto roligare blir det. Vi vill ju att den här temperaturmätaren ska bli så legendarisk att liksom dagstidningar börjar rapportera att uppesittartemperaturen är just nu, att det ska upp. Och, ja. Men vet du vad jag gjorde nu också som ni såg? Om man sitter i soffan, det är görskönt. Om man har något gott att dricka, något gott att äta, om man inte orkar stiga upp från soffan. Då tog jag upp min kamera och så zoomade jag in på tvn. Du är inte så dum som du ser ut. Nej, jag är smartare än vad jag ser ut. Och Sandra... Ja, förlåt. Ja, men jag tänkte bara om man vill ha lite gratis lunch i sommar. Om man vill ha lite gratis lunch, då ska man gå in på uppesittarkväll.omni.se så får man läsa Omni ekonomi gratis under hela sommaren. Och kan man följa allt som händer där. Och det är ingen automatisk förlängning ingen och sådana automatisk förlängning, inga kreditkort, inget krångel. Det är nästan lika enkelt som en QR-kod. Nästan. Så gör det. Speciellt i de här tiderna när man måste hålla sig rätt uppdaterad, för det händer ju ganska mycket. Och det är också det klokt, sommar, ja. Ja, och det är ganska klokt att inte sticka huvudet i sanden, för det är ju väldigt enkelt när det stökar, men det är bättre att sticka huvudet i sanden än att lämna och sälja och tacka för sig. Mm. Det är bättre att sticka huvudet i sanden, men det är ännu bättre att försöka vara aktiv och försöka spara, höja sitt sparande i de här tiderna till och med, om man har möjlighet, trots stigande drivmedelspriser och energipriser och matpriser och allt vad det kan tänkas vara. Så det just där, utsvärning förvisso, men att försöka hålla sig uppdaterad lite grann kring vad som händer, för att det här är intressanta tider. I goda börstider kan man luta sig tillbaka, njuta av att portföljen går upp, men i de här tiderna, då arbetar man. Ja.
Jag fick faktiskt en fråga på det inför programmet, så den passar lite lämpligt nu då, för jag tänkte att du har alltid all historisk data i ditt huvud. Hur brukar... Du har andra saker i ditt huvud, de kanske är mer användbara än mina röster. Men hur brukar en sommar se ut? Alltså, är det kanske lite mindre handel, är det mer svajigt? Finns det ett normalläge under sommaren? Och nej. Kan vi vänta oss något sånt denna sommaren? Det är inte så mycket som har varit normalt. Nej, alltså grejen är att man brukar prata om så här, sell in May and go away, don't come back until St. Ledger's Day. Och sommarbörsen, och där ska man inte vara. Och volymerna går ner och småbolagen, spreadarna liksom spreadar isär. Och det är tunn handel och det blir lite slagigt. Och vissa nyheter kan påverka väldigt mycket för att man ligger i hängmattan och käkar glass. Så är det inte längre, tycker jag. Det har inte varit så de senaste åren. Och vi är så jädrans uppkopplade. Och det var ju det vi sa till Angelica också. Vi har ju, liksom, vi har ju teleluren, djup i nallen i fickan. Det är, och pushnotiserna skickar ni 5-11 gånger om dagen. De är intressanta. Ja, men och det är lite så här, upp i nallen. På 80-talet steg ju börsen typ 1600%. Det tenderar man att glömma. Fast vi var ganska små, du var inte född. Nej. Riktigt ännu. Och det är det här man måste komma ihåg det här. Och de senaste åren så har det inte varit riktigt den här tunna handen som det har varit tidigare. Det har varit mera ös. Och... Men det tänker du beror just på att vi är mer uppkopplade? Ja, det tror jag. Det tror jag. Och sen är det också börsen rätt stökig. Jag tror att många kommer liksom ha en halv fot inne på börsen och vad som händer. Både förvaltare men även sparare under sommaren. Så att, och det är mycket nyhetsflöden under sommaren och det är mycket makro nu som stökar och man håller koll på. Det är många regnmoln. Man vill gärna lämna för att säga att nu tar jag semester, nu tittar inte jag mer. Vad säger ni? Men det blir så. Och sen blir det generellt, det är ju stökigare under somrarna. Det är mindre likviditet. Men sommarbörsen har varit bättre de senaste åren. Ja, men ja, det kan vara bra. Men det är fortfarande stökigt. Det är upp och ner och fram och tillbaka. Framförallt kanske mer för individuella bolag än för index som helhet. Men att det är fler professionella förvaltare och mer likviditet inne, vilket gör att en nyhet under högsäsongen tolkas på ett sätt, medan en nyhet under sommarbörsen kan först tolkas på ett sätt, sen på ett nytt sätt, sen på ett tredje sätt. Så aktien har hunnit vara plus 10, ner 12 och sen sluta på plus 8 på samma dag. Det ser man mer under sommaren när likviditeten är lite sämre än vad man ser under höst och vinter. Och som du säger nu, så har vi en väldigt späckad makrosommar med Riksbanksbesked nästa vecka. Vi väntar oss flera besked från ECB. Det är ju en ganska liksom tung agenda för att vara... För att vara mitt i sommaren. Och sen rapportsäsong på det. Ja, men alltså, det är lite grann som tänker den galnaste tv-tablån ni någonsin har sett. Och det är som det är rulle på rulle på rulle där ni känner liksom att jag kommer behöva käka massa koffeintabletter. Jag kan inte sova för det här är så jädrans bra. Lite grann så är det ju nu att det är ju verkligen fullspäckat. Man kan inte riktigt checka ut nu för det är väldigt mycket som händer. Samtidigt en normal börsdag kanske 20, 22, 23, 24 miljarder någonstans. En solig sommardag, glass och hängmatta. Sen brukar vi säga det, jag vet inte hur många som ligger i hängmatta. Jag har ingen hängmatta. Jag skulle vilja ha kanske 6 miljarder. Det är ganska lite handel. Men jag tror att vi inte alls kommer se 6-7 miljarder kronors dagar i sommar. Jag tror att det kommer vara betydligt högre volymer. Jag tror det. Jag tänkte att vi också skulle visa lite tittarbilder, men vi kanske får spara det. Nej, vi tar lite tittarbilder. Vi har lite bilder från Twitter för att kolla på hur ni följer det här. Ja, och det vill vi att ni ska lägga upp mer av också. Lägg upp på hashtag uppesittarkväll på Twitter. Eller någonting vi pratar för lite om. Men lägg gärna upp i Instagram stories också hur ni tittar på programmet. Och kanske skriv just nu tittar jag på uppesittarkväll. Tittar du med om du vill bli bättre på aktier? För att sprida ordet lite grann. Ja, jag älskar de här. Jag älskar såna här bilder också. Att man får se hur folk tittar. Jag älskar det. Det är mysigt. Får man, känner man sig som att man är hemma hos folk nästan. Det är någon sån ett uterum ser det ut som. Precis vid havet. Ja. Oj, här retweetade jag lite såna här bilder ni lägger upp. Jag tycker det är väldigt, väldigt trevligt. Tusen tack. Niklas sprider vidare. High yield ser vi här. Och det är kreditspreaden har spreadat isär. Nu är det inte folköl längre, utan nu går vi på lite tyngre. Många som kör en liten Norrlands. Starkare. När man vill vara sig själv för en stund med uppesittarkväll. Ja, men det är... Och där är en sån där ekonomi. En mugg. En lycklig. Och vill man vinna en sån där mugg så finns det faktiskt en tävling man kan vara med i som ligger på Omni Ekonomis Twitter. Så om man går in på Twitter, slår på Omni Ekonomi och så retweetar man den där, det finns en tävling, då kan man vinna en sån här läcker mugg. Men nu har det blivit dags att röra sig vidare i programmet och vi ska träffa dagens sista men inte minsta gäst. Thank you.
Och då säger vi välkommen tillbaka till programmet, Per och Börjesson. Tack så mycket. Du, midsommar för dig, blir det något firande? Jag ska faktiskt till Dalarna imorgon här, så att det blir, och sen vidare till Åre, så det blir lite semester. Skönt. Det behövs. Det behövs, Martina. När du gästade oss förra gången för några år sedan, då hade du med en sån här nalle som kunde vara en tjur. Och som, när jag var liten så hade den som man kunde veckla ut så blev det en annat djur. Och då blev det en björn. Den björnen har vi ju tagit fram nu med besked. Jajamensan. Hur är din bild på börsen nu, PO? Ja, man är ju lite ledsamt att man inte sålde mer aktier förra året när alla var extremt hosade och det kom nya bolag på börsen och förväntningsbolag och bitcoin och apor, digitala apor som kostar miljontals dollar, så man borde ju insett att det här var nära, men samtidigt är det här med timing är så svårt, va? Så att det är klart att vi, om man ser på investment av spiltan, så sålde vi lite aktier framförallt för att vi ska kunna investera i nya onoterade bolag, men så här i efterhand så tycker man ju inte att vi skulle ha sålt mer då, men det är inte så lätt. Men tror du att ni hade sålt mer om ni hade backat bak? Är det mer time in market, eller hade ni gärna velat ha lite mer torrt krut nu? Hade du gjort annorlunda? Nej, jag tycker vi gjorde rätt, och nu har vi har ju aktier, eller vi har kassa, så vi kan köpa mer aktier successivt som vi gör faktiskt hela tiden nu, för vi tycker att det köpläge och börsen har gått ner, och vi har i princip i år har vi inte sålt några aktier, utan vi köper lite successivt för vi tycker det är lågt läge. Och sen är det frågan då, så kanske det vore tillräckligt att ha, om man tänker tillbaka till mars 2020. Då reagerar man ju för lite, va? Då skulle man ju köpt mer. Så nu, vi hade faktiskt lite möte i börsgruppen. Vi har en liten börsgrupp och intern på Spiltan. Jag sa, nu gäller det att köpa här så att vi har noll i kassan när börsen har bottnat. Mm. Och då var ju förmodligen frågan, när sker det då? Och det vet man ju inte då. Nej. För nu är vi inne i en björnmarknad. Historiskt har det inneburit en nedgång på 34% under 175 dagar, från 84 i alla fall och fram till idag. Vi får inte med 70-talet riktigt. Vissa menar på att det här är lite likt 70-talet med inflationen. Andra menar att det är väldigt mycket som är väldigt olikt 70-talet också. Hur gör du för att liksom duttköpen är lite grann på vägen ner? För vart botten är vet vi ju inte. Eller hur agerar ni i ett sånt här läge? Du sa att ni köper aktier lite löpande. Ja, ingen vet ju, va. Några, det var någon amerikansk storprofessor som tyckte det är en orkan som kommer in på börserna på de finansiella marknaderna, och så lyssnar man på någon annan så nu har det precis stoppat inflationen, nu kommer det gå ner, va. Och det är två experter som har helt olika uppfattningar, så det brukar jag ju säga att det är ingen som vet hur det kommer att gå, så man måste ju vara medveten om man köper aktier idag att det kan gå ner 30% till, men det kan ju också vara så att vi är nära botten. Och då gäller liksom som vanligt att månadsspara och de pengarna man har, att man successivt köper mer aktier. Det är våra modeller som jag tycker man ska göra som privatperson. Du har ju hållit på med aktier ganska länge, garanterat längre än vad jag har. Din bok var faktiskt den första aktieboken jag läste, men det har jag nämnt förut. Så kan alla svenskar bli miljonärer. Men hur i det läget vi är nu med ganska hög inflation, kanske lite högre än vad som är bekvämt, folk är oroliga för konjunkturen, hur orolig blir du för ekonomin som sådant, och om du jämför liksom hur det ser ut idag med när du har sett tidigare oroliga lägen och sett tidigare kriser, hur orolig blir du i magen? Ja, man tittar, man har bra bolag och bolag man gillar och som har bra förutsättningar, så tycker jag inte man är så orolig, utan det är klart att det har gått ner, många av våra bolag har gått ner, men och några har hållit sig hyfsat bra, så jag är inte så orolig. Det var ju lite kul på Buffett sa ju på sin stämma där, om han fick fråga på inflationen, om du har någonting som, om du är den bästa läkaren i stan, ja, då kan du ju ta bra betalt, och så är det med bolag också, om du har bra saker och då kan du även ta bra betalt och ha en möjlighet att höja priser, va? Och då är inte det så farligt heller. Har du någon spaning från, för du har ju varit på plats i Omaha, Nebraska på Berkshire Hathaways stämma, var det 11, 12, 13 år i rad? Ja. Spaningar från nu senare, nu webbsänds den ju förvisso, men det är ju klart roligare när man är på plats där såklart och känner in hela atmosfären. Spaningar därifrån? Ja, det är svåra tycker jag nu, men om man nu får en nedgång som vi fått, man tror ju då att, eller liksom år 2000, då hade vi inte några
inte nettaaktier, men när allting drogs ner. Va? Jag kommer ihåg att jag var på första stämman vi var på 1998. Då fick ju frågan Buffett liksom, vad är värdet på en internetaktie? Och då skrattar han så. Om man svarar på frågan får man F-flanka, så då får du ingen examen. Va? Och vad gick jag hem och gjorde? Ja, då gick jag hem och köpte mer aktier ändå. Fast det var en jättesignal då att nu är det fara och färde. Men det här var 1998. Mm. Två år innan den stora kraschen då. Men, så det är också lärdomen, tycker jag, att det är svårt att komma undan liksom, om vissa bolag går ner 50% så går kanske Heba som är jättestabila, och du förser något ner mer med fastigheter, men historiskt sett har det sådana bolag som Heba gått ner jättelite, för de påverkas ju inte vad som händer i internetvärlden. Om det sitter, jag har märkt av en del tendenser bland, framförallt på sociala medier, med hur vissa faktiskt tycker det är så pass jobbigt nu med nedgången som har varit. Kanske många nya som kanske kom in på toppen också, att de överväger att sluta spara i aktier. För att det känns jobbigt i magen, man vet inte riktigt vad man ska ta vägen. Vad för visdomsord kan du ge till dem som kanske har hållit på bara ett, två år, är ner ganska rejält, de vet inte vad de ska göra, de överväger att sluta? Ja, det är ju naturligt då. När du går upp så blir du lite glad, när du går ner blir du mycket ledsen, va? Så det är helt naturligt, men då får man inte, det är det största misstaget man kan göra. Det är att sälja på botten eller nära botten, för marknaden kommer ju alltid tillbaks. Så har det alltid varit, och så kommer det vara den här gången också. Så det gäller att fortsätta, även om man inte har några likvida medel, så har man ju ett månadssparande. Och du kanske sparar din tjänstepension och du har PPM, så även om man inte, tyvärr kanske inte har några kassa så att säga, så tycker jag man ska fortsätta månadsspara och absolut inte sälja i dagsläget. Det är min synpunkt att säga. Finns det någon viss typ av bolag som lockar extra mycket just nu, någon viss nischsektor, viss karaktäristika? Vad är det ni tittar på mest när ni lockas av att tanka lite extra i det här klimatet? Ja, vi har en ganska bred portfölj, va? Så vi har olika typer av bolag och vi köper liksom lite kanske av många då. Men det är klart att det är ju lite lockande kanske skinn då, typ fastighetsaktier som jag hörde ni prata om tidigare. Mm. Men nu har vi ju, vi har lite SBB-aktier kvar, men de vi har varken köpt eller sålt, och vi tror väl att det kan klara sig hyfsat bra. För även om man har liksom bindningstid på 4 år och liksom även om räntorna kommer att gå upp, så kommer det ta tid innan det slår. Man får också, jag tycker man missar, jag såg en analys av någon som tyckte att det här kommer hända om räntorna går upp 1-3%, men man missar ju i den kalkylen att även hyrorna kommer gå upp successivt. Eller vi ser på, vi är ju största ägaren i Klara Bo då, som noterades på 35 kronor, gick upp till 50 kronor första dagen och sen nu är det nere på över 18 kronor. Va? Vad har hänt i bolaget? Jag har egentligen NAV-värdet har gått upp 3 kronor från 32 till 35. Vi har inte några vakanser. Det är klart att om där har vi då 4 miljarder i lån, så varje procent där ökar ju kostnaden med 40 miljoner då. Men det är klart att det är intäkter varje år på 200 miljoner, så att jag inte så oro. Och när det, klart, när det gäller bostadsfastigheter, så tar det lite längre tid, för du måste förhandla med hyresgästföreningen. Men de allra flesta fastighetsbolag har ju indexuppräkningar, och då får du också ökade hyror när det blir information. Så jag tycker att marknaden var ju för optimistisk med fastigheter förra året, och nu tycker jag man har drivit ner alla fastighetsbolag för mycket, för att det är min uppfattning. Men inte det börsen lite i ett nötskal, att när det är klang och jubel, då är det verkligen klang och jubel, och när det är jobbigt, då är det verkligen jobbigt, att den överväger alltid åt något håll. Ja. Ja, men för det var det vi sa lite grann tidigare, eller vi reflekterade, jag och Albin lite grann tidigare, att 2020 kraschen ner 50% i snitt på fastigheter, Pandox hotellfastigheter ner nästan 80%. Vi hade nästan en uppgång på närmare 50% i fjol, och nu är vi ner 46% i år. Det är ju rejäla svängningar som jag inte tror är vanliga i en historisk kontext när det kommer till fastigheter. Många bolag, som du säger, många har ju lång kapital och räntebindning. Tror du att vi kan få se liksom fallande räntor bara om något eller några år framåt? Eller tror du att både inflationen och stigande marknadsräntor är här för att stanna under en längre period?
Men vad är det som kommer att hända nu? Jag är med i styrelsen, då är även P.P. Persson som är onotad fastighetsbolag. Vi hade faktiskt styrelsemöte idag och då genomför man ju alla projekt man har pågående. Och samma med Klara Bo, man gör några nyinvesteringar. Men vad kommer att hända i höst? Det kommer inte startas några nya projekt, men räntorna har gått upp, svårt att få tag på, personalkostnaderna har gått upp, svårt att få plankor och cement och allting, ja, då kommer det bli ett tryck neråt. Så det är ju ett scenario, man kan faktiskt säga att räntorna skulle faktiskt kunna gå ner i höst och det blir mindre tryck på ekonomin när folk köper mindre och så vidare, så det är absolut ett scenario. Men jag tycker det är intressant det här med börsen. När man tittar på tidningen så tittar man på varje högsta och lägsta kurs. Ja, mycket trevligt. Eller priser på en aktie under ett år. Och det varierar ju även 50%, 60%, nu är det ännu mer. Och då frågar man sig, vad är värdet va? Hur mycket av värdet, ja, det kanske inte förändras allt, men priset har förändrats 50%. Alltså det är ju, börsen är ju lite, ja, jag brukar säga manodepressiva, och nu är vi inne i depressiva. Och då får man inte dras med i det här, och det är det som är så svårt när du läser tidningarna. Det är Ukraina, det är kris, det är inflation, det är problem, det är NATO, liksom, det är så många grejer och hela tiden matas man med den här problematiken, och då är det jättesvårt att säga att jag ska köpa aktier. Men hur mörkt tycker du att den här perioden är i en kontext i förhållande till alla de perioder och alla de kriser du har varit med om tidigare? För jag tänker att nu är vi är ju mera mitt i det nu, i och med att allt är så digitalt och vi får pushnotiser 5-11 gånger per dag. Man missar aldrig riktigt någonting. Det kanske man missade lite mer förut. Det kanske inte är lika illa nu som vad det var förr i tiden, eller så är det det. Hur skulle du sätta den här perioden i en kontext? Nej, jag var ju med bara på 90-talet där då, när det var riktigt fastighetskris och det var liksom bolag gick och konkurs kors och tvärs, och även nu den här internetkrisen 2000 och 2008 var det också. Så att jag tycker att det är lite samma, och det blir som man blir matad av. Jag brukar, när jag håller föredrag om oktober 2008, liksom då var Svenska Dagbladets första sida, det var helt svart. Krisen har kommit till dig. Mm. Och då våga säga att jag ska gå mot det här. Det är så otroligt svårt, men det är det du måste göra om du ska bli en vinnare. Mm. Och sen måste du också vara medveten om att det kan gå ner mer. Och det är jättesvårt, va? För du är så matad av information ännu mer nu då på Twitter och på media. Och 27 oktober 2008 så bottnade det. Ja. Allt annat är historia, som du brukar säga. Vilken typ av bolag är det som knackar på dörren nu då? För du har ju sagt tidigare att det är många bolag som tycker att det är lite trevligt att få in er som en långsiktig ägare, om det är så att man är i någon form av succession, vad kallar man det för? Inte arvsskifte såklart, det kommer senare. Men om det inte finns generationsväxling, så heter det. Om det inte finns naturliga tagare så kanske man vill sälja bolaget, kanske till er, för att man vet att ni är långsiktiga och ni kanske inte ens behöver betala mest pengar, har du sagt tidigare. Är det många bolag som knackar på dörren nu? Ja, det är väl ett typ av bolag vi ska jobba med mer, alltså köpa minoritetsposter i stabila, lönsamma bolag som behöver generationsskifte. Det har vi inte jobbat, utan vi får många frågor, men det är bolag som behöver pengar. Och det är inte liksom, och det är väl, har vi satsat på också då, alltså 35-åring som vill bygga vidare på ett bolag och som behöver pengar för den fortsatta expansionen, som vi också har gjort och gör. Men det spännande är ju med bolag som kanske också är stabila och lönsamma. Vi har faktiskt gjort en investering nu i ett sån här serieförvärvare, ett lite mindre bolag som då tyckte att Spiltan var spännande att ha med som långsiktig ägare, och de ska köpa fler helägda bolag då, som inte gått ut med namnet på ändå. Men det är ett exempel på bolag som vi tittar på då. Men annars är det ju, det tar ju, om nu börsen gått ner 50%, så tror de här entreprenörerna som har ett onoterat bolag att de tyckte det var värt 50 miljoner i höstas. De tycker fortfarande det är värt 50 miljoner, för de har inte fått något pris på det. Så det tar längre tid om man ska göra tillväxtbolag, alltså innan det priset. Mm. Och klart att det är många bolag nu som på börsen som går med förlust och som noterats förra året, som är i krisläge då, för att det är mycket svårare att få kapital till att få in pengar helt enkelt. Så där kommer vi se en hel del krascher troligtvis. När jag träffar vänner och bekanta, kanske framförallt folk som inte känner mig så jätteväl,
Så, ja, men det, så kommer de fram och säger, men det är väl du som håller på med det här med aktier. Hur funkar det där och varför ska man investera? Då brukar jag säga det här, men det, om man månadssparar och har lite tålamod så kan man bli miljonär. Nej, men det där, det går inte. Det funkar inte för mig. Du förstår inte min situation. Det går inte att månadsspara. Det går inte att lägga undan 10% av lönen. Det funkar inte för mig. Kan alla svenskar bli miljonärer? Ja, jag brukar hävda det. Jag säger att det till och med är sant. Men man måste också ha respekt för... Du måste försaka någonting idag för att få något mycket mer i framtiden. Så det är alltid en avvägning. Ska du äta räksmörgås här ute och resa idag? Eller ska du ha mycket, mycket mer pengar i framtiden? Och det får man inte underskatta. För en vanlig människa är det svårt. Men nu har vi finansbranschen håller på och har miljoner hit och miljoner dit. Va? Och vi gör ju en liten insats nu på Spiltan. Vi har anställt Helena, miljonärsmamman, som just läste min bok 2008, och så tog det 4-5 år, men hon har ju blivit miljonär och ska bara liksom dela ut böcker och liksom, för det tycker vi gör en folkbildningsinsats, så att det är sant att alla kan bli miljonärer, men det är inte lätt, och problemet är att det tar tid. Alla kan bli rika på aktier, men du får inte ha bråttom, säger ju Buffett. Två ultrakorta frågor, för tiden går fort när man har roligt. Den första, vilket bolag tror du har bäst förutsättningar att bli nästa Paradox? I Spiltans portfölj eller i... Ja, det var ju... Vi har Nuware kanske, gör sån här system eller en maskin för att bota astma, som ett jättespännande bolag som har flyttat till USA. Det kan bli en riktig hit om det går bra. Det kan bli en riktig hit om det går bra. Sista frågan, får vi en fysisk stämma nästa år? Absolut. Bra! Det var en bra avslutning, eller hur? Ja, det var det. Och jag har med mig den här. Jag tror med den här. Liksom, den som är en björn. Och det kan nog faktiskt bli en bull igen här. Jag tog med mig den här. Alltså, ni ser att vi ser fram emot nästa tjurmarknad. Ja, vi längtar. Tack så mycket för att du kom hit. Tack. Kul. Och det ska vi också säga, det är ju i björnmarknader som tjurmarknader sen föds. Eller ur björnmarknader som de föds. Det är sant. Och man kan en grej man faktiskt kan veta helt säkert, det är att efter varje björnmarknad så kommer det garanterat en tjurmarknad. Och den är garanterat förbaskad rolig, eller hur, P.O.? Ja. Ja, det är bra. Tack så mycket för att du kom in. Jättekul, tack. Hej. Hej. Vet du vad det blir nu, Niklas? Utsväva kvart. Jajamän, äntligen! Mina damer och herrar, stunden några av oss väntat på. Utsvävar kvarten med Niklas. Jajamensan. Oh yeah. Ja. Jag tror att det här blir bra. Jag hoppas det. Annars så får jag skjuta till det sen. Ja, vi har flyttat lite på desken här, bordet, för att göra plats. Nu är det dags att bli meteorologer. Stå här och peka hela Sverigekartan eller hela börskartan. Niklas, vi kan inte stå vid meklardesken hela tiden. Nej, nu är det dags att bli lite väderleksmeteorologer. Och då det enda jag har att säga, för du brukar säga att mina utsvävarkvarter är långa ibland. Ja. Så att jag behöver egentligen bara säga en enda sak nu. Aha. Efter regn kommer solsken. Kan tack så mycket. Nej, men värderingarna kommer ner på S&P 500. Ja, ni ser väldigt tydligt det här som värderingsgraf. Det gröna är 5-årssnittet. Det blåa här, det är 10-årssnittet. Ja. Nu är vi till och med under 10-årssnittet för värdering på forward, alltså på beräknade vinster, på vinster vi tror ska komma. Och det gäller ju hela vägen härifrån. Det här är alltså från 2012 då, fram till 2022. Och det gäller ju tidigare också om man har trott om vinsterna 12 år framåt. För det är klart att... 12 månader framåt. 12 år framåt. Det är väldigt många månader. Det är 144, va? Det var några som körde någon sån där... Var det inte någon värderings-DCF på någon köpanalys på något bolag som hade räknat 12 år framåt eller 15 år? Eller? Ja, men det är väl bra. För att motivera värdet. Det är väl bra. Ja, exakt. Nej, 12 månader framåt. Så antingen kan man titta på TTM eller trailing 12 months eller liksom senaste 12 månader, rullande 12 månader. Då. Eller så tittar man ju på framåtblickande. Och det är klart att framåtblickande, om man tror att vinsterna ska stiga, ja, men då kommer ju det framåtblickande P-talet vara lägre än det man tittar liksom bakåt, så att säga. Och här ser vi ju, den här grafen kommer från FactSet, ser vi ju att värderingen nu faktiskt har kommit ner under 5- och 10-årssnitt. Och då kan man ju tycka så här, ja, i det här läget där marknaden oroar sig för en recession, så är det ganska många analytiker på Wall Street som har höjt sina estimat. Hur går det ihop?
Ja, det undrar jag med. Men, och sen är det ju så också, det är ganska mycket oro på marknaden nu. Det är mycket flödesdrivet, det är mycket oro, det är risk-off sentiment. Det är det ju ingen som har missat. Men uppenbarligen, inte minst med vad Angelica sa nu här, så verkar det ju som att det taktar på ganska hyggligt i ganska många bolag. Det här kan ju vända. Och det är många regnmoln där ute. Men bolagen har hittills, det har ju varit ganska tuff period de senaste åren. Det, mycket av det vi ser nu, även mycket av de drivarna för inflationen vi ser nu, är ju kopplade till pandemin. Och har förvärrats av kriget. Det ska vi inte sticka under stolen, men det ska vi inte glömma. Så att någonstans, har varit duktiga på navigerare, bolagen har taktat på. Vi får se om analytikerna behöver justera ner sina estimat eller inte. Värderingen på börsen även i Sverige har kommit ner ganska rejält. Nu hänger det på E1, det hänger på vinsterna. Mm. Och här ser jag i alla fall då att värderingen kommer ner, vilket är en liten kudde. Jag tycker vi går vidare till nästa bild här, och det är, ja, precis, inte en 60-40-portföljen har gett skydd. Och då kan vi berätta kort, vad är 60-40-portföljen? Jo, det är ju att ha både aktier och räntor i sin portfölj för att skydda enligt 60-40-fördelningen. Jag kommer inte ihåg, är det 60% aktier, 40% räntor? Ja. Ja. Så är det. Ja. Och det beror ju på att den som har ägt räntepapper har ju förlorat pengar också. För att det blir lite omvänt. Om räntan går upp från 1-2%, då måste ju pappret gå ner, så att säga. Mm. Ja, men exakt. Jag menar på primärmarknaden, när man går ut och emitterar företagscertifikat eller statsobligationer eller företagsobligationer eller vad det än är, så att säga. Ja, men då får du ju ge den... Liksom, det sker ju en auktion, och sen så ser man ju vad marknaden vill ha betalt för det där. Men det finns ju också, det är precis som när bolag kommer in på börsen. Man ser liksom vart kommer priset vara. Och du och jag gillar ju snarast bestämt pris. Inte något förbaskade spann som kan vara jättestort. Det kan, du får aktien för, den kan kosta 1 krona, den kan kosta 99 kronor också. Du får veta att det efter du har tecknat och innan den ska börja handlas. Det är ju inte så där jätteroligt. Vi gillar inte spann, inte hålla på med spann. Och här är det ju lite grann samma sak, men jag menar, de papperna som redan är emitterade på marknaden, precis som du säger, det är ju inverterat. Om man säljer av räntepapper, går priserna ner på samma sätt som man säljer av aktier, men då går ju räntan upp. Det gäller ju exakt samma sak med aktier också som har utdelning. Går priset på aktier ner, då går ju direktavkastningen upp. Fungerar på samma sätt. Och här har vi ju sett en av de sämsta starterna på kreditmarknaden någonsin. Och en ganska dålig start på aktiemarknaden också, vilket gör då att den här portföljen, 60-40-portföljen, som man menar ska funka i alla väder, för när aktier går ner då ska räntor gå upp eller tvärtom, den har verkligen inte funkat. Mellanmjölksmodellen har inte funkat. Nej. Och det är, jag menar, så vad kan ett obligationsindex, det finns många index, Bloomberg har ett obligationsindex som ner någonstans i här raden, nu sätter jag ett spann för att inte vara fel ute, men någonstans mellan 11-13% ner. Otroligt stor nedgång när vi pratar om räntepapper. Just därav också, det är en av de sämsta starterna på ett år någonsin för obligationer. Så att inte ens den här 60-40, jag menar, om jag gör en gryta, då är det väldigt mycket cayennepeppar och väldigt mycket starka ingredienser. Men för att passa alla så får man väl liksom spä ut det med väldigt mycket matlagningsgrädde, väldigt mycket räntor. Men inte ens räntorna har räddat. Det är alltså ner 18% och det är 60-40 aktieräntor. Hade det varit en fond så hade det här förmodligen hetat blandfond. Och det här tycker jag är otroligt talande. För hur jobbigt klimatet har varit. Ja, för hur jobbigt klimatet har varit. Det är risk off. Man har sålt ut ganska mycket det mesta. Ja, men det är typ allt har gått dåligt. Ja. Vi går och tittar på nästa bild. Den här kommer från Handelsbanken till och med. Handelsbanken och Macrobond står det som källa på den här. Ja. Börsen går upp trots ständiga nedgångar. Ja. Mm. Varför jag sa så, det är för att du jobbar i Handelsbanksborgen. Nej. Ja. Det kan man säga. Ja. Det var därför jag spontant blev så glad när jag såg den där. Det här är en gammal graf. För jag kan ju säga så här att jag kom ju hem efter midnatt igår nu då, med tanke på att jag var utomlands med familjen. Och som jag sa här inledningsvis, börsen är 10% på min semester. Det är alltid samma sak. Så jag har bara sett portföljvärdet stormkoka bort från poolen. Det som jag tycker är intressant här, även om vi inte får med de sista två åren, det är att här ser vi de röda drawdowns, alltså nedgångarna under året. Men efter den kommer solsken, det började utsväva kvarten med. Och här ser vi ju rejäl drawdown här, den här tillbaka till 1980 då. Rejäl drawdown, vi kan börja här. Rejäl drawdown där, efter fick vi en uppgång. Rejäl drawdown, uppgång, drawdown, uppgång. Här är vi inne på 90-talet, det vet vi vad som hände. Krisen som PO pratade om nyss.
drawdown, uppgång, drawdown, uppgång. Ja, ni ser ju mönstret. Och jag tycker något som är talande också är att även i en sån här lång uppgångsfas som vi har här så har vi, det är inte alls ovanligt med 10-15% drawdowns. Det är nästan, men det ingår nästan. Snittet på Stockholmsbörsen från 84 och fram till nu är en bit över 21%. Jag tror det var 21,79. Om jag tar alla åren och ser hur mycket har ett börsår i snitt gått ner från topp till botten. Ibland pratar man om att börsen ska stiga 7% om året. Det har hänt en gång, det låter som en papegoja för det här sagt förut. Det har hänt en gång och det var 1992. Trots de här stökiga tiderna, då steg börsen 7,64. Kommer du ihåg hur mycket man var tvungen att utstå i termer av drawdown 92. Under börsåret 92 för att i slutändan få en avkastning på plus 7,64? Nej, då det var 5 år till så jag skulle födas då. 35,18% ner. Och det är ganska talande. Och här ser, det är lite, vet du vad? Det här är faktiskt lite grann som kosläppet som Mittelman har pratat om tidigare också. Efter pandemin när man ville ut och resa. Det här är samma sak på börsen. Efter den här riktigt jobbiga perioden, när man ser att börsen börjar bli lite roligare, lite trevligare, börjar stiga, då vill ingen sist in heller. Nu ska alla ut och resa, alla ska ta igen det man inte har kunnat göra de senaste åren på börsen. Det är ditt och mitt kapital, det är pensionskapital, det är långa pengar. Ingen vill ju missa uppgången, men ingen kommer ju att träffa botten exakt heller. Men det är ju därför, det är inte en naturlag, men det är därför vi ser de här rejäla uppgångarna efter att man har tryckt ner börsen rejält. Alla vill ut samtidigt, ingen vill förlora pengar, men ingen vill heller missa uppgången. Nej. Nej. Och ingen vill missa hela utsvärkvarten. Så vi går på nästa bild. Marknadens fyra faser. Pessimism, skepsis, optimism. Har du blivit lite hobbypsykolog här? Tagit med någon så här psykologmodell hit? Ja, nej, men jag tittade i mitt runda arkiv hemma. År av grafer som jag tycker är lite spännande. Och sen så lägger jag dem där. Och det var, här var lite grann livscykeln för marknadssentiment. Jag ber om ursäkt att jag inte har källhänvisning på den här, så att, känner du igen den så får du hojta till. Men det här är ganska intressant för att vi sa med PH här precis att tjurmarknader föds ur björnmarknader. Och det är ju här när pessimismen, en riktig tjurmarknad som går in i en riktig björnmarknad, pessimism, den föds här, tjurmarknaden föds ur pessimism. Den växer ur skepsis, den mognar under optimism och den dör under eufori. Det vi såg och också har hört våra gäster prata om idag, den euforiska perioden vi såg på börsen under förra året. OMXS30 upp 29, OMXSG upp 39. Men, som jag sagt förut, varannan aktie föll förra året. Det är också viktigt att ha med sig. Men det här som gör att man måste våga och orka gå emot strömmen. Har man ekonomiska muskler, då höjer man sitt sparande nu. Och varken du eller jag eller Sandra vet när börsen kommer bottna. Det är irrelevant. Man kan inte fokusera på de faktorer man inte kan styra över. Man kan fokusera över det man kan styra över. Och det är hur man reagerar och hur man sedan agerar i den här typen av perioder. För bra affärer kommer att göra här. Det kan vara så att det fortsätter ner. Man måste ha torrt krut för att kunna fortsätta köpa på vägen ner. Och man kommer tacka sig själv i efterhand. Men det är det här jag menar. Att det är ur den här dyngburken. Det är ur den jävligaste av pessimism som tjurmarknader föds. Och det är viktigt att komma ihåg. Ja, och att säga att jag ska vänta tills det börjar kännas bättre för att alla är glada igen. Då är man ju, kommer man ju in först här. Ja, och säg det här också. Att OMXS30 är 23% och OMXSG är 27% sen årshögsta. Och då kan man tycka, vad pratar du om för strunt med det värsta av tider? Finanskrisen 58 och IT-kraschen 73. Ja, men börsen är värdeviktig som vi har pratat om många gånger. Snittaktier på Stockholmsbörsen är 44% här på, under förmiddagen tidigare idag. Det är många bolag som har sjunkit rejält mycket. Och med de orden så tar vi nästa graf. Bild, ja. Nästa bild. Den här har jag visat förut. Här ser, ja, den här känner jag igen. Ni ser att jag har varit inne i det här arkivet och letat reda på lite godingar. Det kortfattat den här säger, det är ju att hur ofta har vi sett drawdowns på 1% på börsen under enskilda handelsår? Varje år, förstår till och med jag. Varje år? Ja. Ja, men alltid. Ja. Och det räcker med att börsen svänger 1% en dag. Då är det året bockat, avbockat så att säga. Det är jättevanligt. Sättningar på 5% nästan varje år, 94%. 10%, det är ju en korrektion. Ja.
Ja, det är ganska vanligt faktiskt. 6 av 10 år kan vi säga. Det händer oftare att det blir så än att det inte blir så. Ja, och det här är sedan 1928. Längst ut till höger, då ser vi ju här med vilken kontinuitet eller periodicitet kanske man ska säga den här typen av event, den här typen av nedgångar kommer. 15%, 20% då vi är nere i björnmarknad, vart fjärde år. I Sverige så är det vart 2,6 år. Det är faktiskt så att svenska marknaden är lite mer svängig än vad den amerikanska, den är lite mer stabil. Det finns andra affärsmodeller där såklart. Så gillar man att hitta spännande amerikanska bolag, ja, då är det ganska trevligt också att ha investerat i aktier på en marknad som är djupare, som inte kanske svänger riktigt lika mycket som en exotisk, kanske lite mindre marknad som Sverige. Plus att dollarn brukar ju kunna vara en safe haven i stökiga tider när det är flight to safety. Man säljer av periferia valutor, man plockar hem pengar till USA, det har vi sett i år. Tyvärr för alla semestersugna svenskar som inser att ja, senast jag kollade så toppade valutaparet USDC på 10,30. Kronan är lite svag. Nåväl, här ser vi 50%. Det händer ungefär en gång, eller har historiskt i alla fall, har hänt en gång på 46 år. Säg en amerikanska marknad, lite mer djup, lite mer stabil. Hänt en gång på en vanlig människas sparkarriär. Och då inser man också när man får den här typen av rejäla nedgångar, då måste man försöka ta vara på de tillfällena. För de kommer väldigt sällan. Vi tittar på nästa bild då. Och det är också väldigt sällan som vi ska ta oss ur nollräntor. Det ska vi också ha klart för oss. Ja, det är sant. Kursrörelse på S&P 500 sedan 1996. Den här grafen är dock då nästan exakt lika gammal som mig. Ja, och den här har vi också visat i det här programmet tidigare. Men jag tycker att den är ganska trevlig också. Den får inte mer än 2 sista åren den heller. Men den här visar ju från 96 och sen så visar den procentuellt hur stor uppgången har varit från 96 upp till IT-kraschen när den toppade. Och vad det framåtblickande P-talet var, det var 27 då. Nu ligger vi, såg ju på S&P 500 nu här senast att vi var ju under 16. Vilket var under både 5 och 10 års snitt. Och här ser vi på toppen att det var 27 vid millennieskiftet. Ner 49%. Här bottnade vi på 14,1 gånger årsvinsten, alltså P-tal på 14,1 framåtblickande. Och sen upp 100%. Då var det 15,7 finanskrisen. Blixt från klar himmel, så bostadsmarknaden, sen Lehman. Rakt ner i källan, vi vände på 10,3, upp 400%. Jag tycker att det kan vara lite orättvist, för det är ju en del sättningar på vägen så att säga. Men jag tycker det här ändå är ganska talande för hur har det sett ut historiskt. Amerikanska börsen har inte, det är inte långt kvar i värderingsmultipel till de nivåerna den har bottnat de senaste gångerna i modern tid. Mm. Men vi får se. Nästa graf om vi har en sån. Jättesnabbt här kan vi bara säga distributionen av avkastning på börsen sen Hedenhös på S&P 500 här också. Och där ser vi att det normalaste är väl från någonstans minus 20 till plus 40. Och ska vi snäva till det där så är det minus 10 till plus 20. Varje enskild sån här plupp redovisar ett ord så att säga. Och sen ser vi ju här 1, 2, 6, 17, 31, 46, 40 och så vidare. Hur många börsår som har varit inom ramen för de avkastningar vi ser längst ner. Och det här avslutningsvis tycker jag är ganska gott att titta på om man nu har ont i magen och tycker att så här, är det så här det är att spara och investera på börsen? Ja, historiskt har det inte varit så. Jag tror ont i magen kan ha varit med på en av de bingobrickorna. Ja, jag tror det. De bästa affärerna gör som jävligaste av tiden. Jag kan tänka mig att de har varit med. Kanske du fick 3 stycken där. Vi är 2 ifrån bingo. Om någon har fått bingo hemma på uppesittarkvällsbingot så skriv bingo nu. Nu tror jag inte det var slut. Var det slut där? Nej. Och det här är Sverige. Ja. Jag behöver egentligen inte säga någonting. Det här är från Aktiespararna från 2014 tror jag att det var. 2013 med 2014 års tidning. Ja. Här ser vi distributionen på svenska börsen. Väldigt, väldigt intressant att titta på i den här typen av börsklimat som vi nu befinner oss i. Och väldigt intressant att se hur börsen har utvecklats året efter och åren efter en större nedgång. Mm. Nu tror jag att det var sista, men vi tar och trycker oss fram för att verkligen få veta att det var sista. Det var sista. Mycket bra. Niklas, starkt jobbat. Detsamma. Ja, nu går vi och kör avrundningen i Twitter-soffan. Det har vi sett fram emot.
Niklas är Mr. Worldwide. Han har varit i Spanien en vecka, så nu sa han kamera 4 när han skulle han fick höra att det var kamera 4 som gällde. Vet du att jag kan räkna på japanska? Nej. Ichi san shi go fuku hachi kyo. Som sagt, Mr. Worldwide. Mm. Verkligen. Har aldrig varit i Japan. Verkligen. Vi hade nästan en bingo. Hade vi nästan en bingo? Ja, men vi håller fortfarande tummarna. I kvällen är inte slut än. Vi har ju faktiskt 11 minuter lite drygt kvar, så det kan bli bingo. Ja, det här munlädret kan skapa många bingos. Absolut. Men jag tänkte faktiskt att vi skulle börja den här soffan med att skicka en liten mugg till André Olofsson, för han fyller år idag. Åh! Oh. Så vi säger grattis. Stort grattis! Jag har snabbgrävt rätt, så fyller han 33 år. Ett år visare, men väldigt, väldigt många år på sig att kunna skapa riktigt gott med värde. Han har en bit till pensionen, än så länge. Mm. Och pensionen, det är livet efter karriären. Så att man kommer inte heller vilja sitta och bara titta på tv, även om det finns massa härliga streamingtjänster. Men en rejäl portfölj kommer han kunna bygga upp. Mm. Kul. Har du kommit någon fråga? Exakt. Har du kommit några frågor eller något annat? Det har kommit några frågor, men jag tänkte vi skulle börja titta bara på vad som har varit mest läst den senaste månaden på Omni Ekonomi. Om vi har det redo, ja. 10 mest följda bolagen börjar vi med. Föga förvånande på plats 1. Ja, det var väl kanske inte någon jätteskräll det där. Nej. Kul att Heba var med också, bara för att Per H. nämnde det. Ja, precis. Är det något mer som är kul där då? Ja, men jag tänker att Polestar är väl ganska givet, för det är väl på självaste midsommarafton, va, som den noteringen ska ske. Så det tror jag är en sån grej som har lite aktualitet. Den seglar upp för att den är lite på kartan. Det är oerhört roligt, för Albin inledde ju det här programmet med att säga att han hoppade kring midsommarstången. Jag vet inte hur du sjöng. Men det gör att jag får så här tankar tillbaka till midsommarfirandet 2016 när man vaknade upp till Brexit. Vi hoppade kring midsommarstången och vi såg världen falla ner i ett svart hål. Ja. USA var öppet, Danmark och vi hade stängt. Så vaknade jag av mobilen. Jag minns, då jobbade jag på Nordnet i kundtjänst och så satt vi och förberedde oss på alla vi som jobbade i kundtjänst tillsammans på måndagen att nu kommer det smälla med frågor och oro. Och så satt vi där och så det ringde en del, men det ringde faktiskt inte så mycket som vi trodde, utan det blev ganska lugnt. Och något som var ännu mer intressant, det var efter, och nu kommer jag inte ihåg om det var efter, om det var, jag tror det var efter att Trump blev vald, så satt vi förberedde oss också på att nu kommer det ringa så in i bomben. Så vi satt alla där och var jätteberedda att nu kommer folk må dåligt över sina aktier. Och det ringde ingen på första halvtimmen. Det har aldrig varit så lugnt någonsin. Nej, och vi ska inte sväva ut kring det där så att säga. Men det kommer jag ihåg. Börsen var i 8,42 där på Brexit. Sen var den tillbaka 2 veckor senare. Och vi har ju haft en nedgång 2011. Vi hade recession i Sverige 2012. Börsen var ner nästan 30% 2011. Och vi var ner 30% mellan 2015 och 2016. Det var ju 27 juni där när vi öppnade upp. Och fick 2 dagars nedgång för att vi hade hållit stängt på fredagen. Så vi fick ju dubbel nedgången. Och sen Trump 9 november 16 där när vi vaknade upp på morgonen. Då hade ju börsen var ner 3,6% som mest och stängde på plus 1,2%. För när han började prata, folk var ju livrädda. Och sen insåg man ju, terminerna handlades ju, det var ju så mycket så att man det var ju automatspärrar, man stängde ju handeln. Och sen så när han började prata så insåg man att, ja men, jaha, det fanns lite vett i karn ändå. Och sen så repade man börsen mod och sen så var det väl en del som ändrade uppfattning kanske de efterföljande 4 åren. Ja. Sen så följde liksom börsen hans Twitter-feed väldigt nära. Det är aldrig en president som har följt börsen så mycket och mätt sin framgång i termer av Dow Jones. Nej. Make börsen great again. Verkligen. Mm. Vad har vi för nu? Kanske vi har några mest följda ämnen också som ska upp. Det som vi lovade. Ja, inflationsoron. Det var väl inte heller så jätteförvånande. Regeringens budget gick igenom idag. En snackis. I USA hade man ju kanske hoppats att inflationen hade toppat här nu under våren. Så blev det ju inte. Blev monsterhöjning från Fed, den största sedan 94. Och nu tycker jag också man har sett lite att det skiftar liksom från att man pratar om ska vi ha recession eller inte. Vissa är ju liksom kvar på det spåret, men det har också skiftat lite till hur djup ska recessionen bli? Så frågan är inte längre om den kommer, utan hur illa den blir. Ja, lite så. Nu pratar man mer, blir det stora äret eller blir det lilla äret? Så det följer vi nära såklart. Regeringens budget, det blev ju klart idag. Efter väldigt många turer så blev det så. Det var ju framförallt pensionsfrågan som var känsligt. Vad har vi mer? Sanktioner mot Ryssland. Mm. Bopriserna, stor fråga såklart. Det kom ju en statistik här i veckan som visade faktiskt att var femte bostad säljs under utgångspris just nu. Okej. Även om en del
var femte. Även om en del mäklare har sagt att ja, fast de utgångsprisen kanske också är lite pumpade för att man känner på sig att budgivningen inte kommer bli så het. Då undrar man ju hur volymerna ser ut också. Men det har ju varit, Hemnet är ju en börsnoterad aktör som sa att det var väl rekordutbud i Stockholm, va? Det, jag tror det blev väl kanske lite så att man blev orolig och tänkte att nu måste jag sälja min innan festen är slut. Mm. Och att oron nästan drev på mer volym, att man snabbt ville få transaktion innan det. Jag vet ju att mina egna föräldrar, de blev stressade att sälja här tidigare i år för att de blev stressade över oro liksom för vart marknaden är på väg. Men inflationsoro nu, det är nummer ett, numero uno. När tror ni att vi kommer behöva oroa oss för fallande priser? Vi fick faktiskt också en fråga på inflationsoron, om vi bara ska hijacka in den här innan tiden springer iväg. Att just varför ser man den här starka kopplingen mellan att alla centralbanker höjer och inflationen? Varför är det en lösning på inflationen? Undrade Nail Twister, tror jag. Att det är en jättebra fråga, om det ens är en lösning. För att det är lite, vi har en utbudsproblematik som vi har haft sen pandemin, som fortfarande är där. Vi är inte ute ur pandemin, varken i liksom näringslivet eller i världen, så att säga. Nu är det mycket kopplingar till min resa här, men jag brukar ha mycket börsspaningar. Jag satt med munskydd på bussen. Det var man tvungen att göra. Vi är inte ute ur det där än. Och sen så har kriget spett på allting ännu mycket mer, så att säga. Och någonstans, så nu säger jag att oljepriset toppade på $130 fatet. Nu är vi nere på Brent och WTI, beroende på vilken man tittar på $105-110 fatet. Så det är klart att det har ju varit en stark bidragande faktor till att priserna har stigit väldigt mycket. Det är både eldningsolja, och det är drivmedel, och det är halvledare, och det är elektricitet, och sen så är det ägg, fisk, fågel och kött. Och mittemellan. Fågelfisk eller mittemellan. Men även såklart spannmål och konstgödsel. Så det är mycket sådana där störningar. Men någonstans, På utbudssidan. Och då är ju frågan, hur adresserar man det när det är utbudsstörningar? Ja, det enda vi kan göra, det är ju att försöka styra och trycka ner efterfrågesidan. Hushållen är, ekonomin är relativt robust. Hushållen är starka. Det är ganska många som har jobb. Ta den amerikanska börsen då, som viktigt, så att säga. Absolut, arbetsmarknaden är stark. Så att jag menar, det är ju inte fara och färde där, men jag menar, det finns ju risk att man knäcker ekonomin för att man är tvungen att dra i handbromsen för mycket. Men utbudsstörningarna, det är ju påverkat av den nedstängningen i Kina, och det är krig, och det är underinvesteringar i oljesektorn och allt vad det är. Men problemet är ju att även om det finns en förklaring till den inflationen, så är ju det man är orolig för att det sprider sig. Ja, absolut. Och det är ju det som där det kan bli problem på riktigt. Och i USA har det blivit det lite grann, för det har letats in lite grann i lönerörelsen. Ja. I Sverige såg jag senast, det här får ni fylla i om ni har bättre input än mig, för jag har bara sett det svävande, men att facken och arbetsgivarna verkar vara ganska ense om att det inte är rimligt att kompensera sig för den här inflationsspiken. Och det är inte rimligt. Det finns väl några fack som har haft en annan uppfattning, men de allra flesta verkar ju ändå tycka att liksom, det ska vi inte göra. Vilket är lite spännande om man ser på ett land som Tyskland exempelvis, där det är, man har helt andra tongångar och tycker att arbetarna borde kompenseras, helt enkelt. Hörrni, den legendariska uppesittarkvällsbarometern, temperaturläsaren, det blir det dags för den nu. Och jag ska ta er på en resa. I mars när vi körde den första, då trodde 67% av er att börsen skulle stå högre till nästa uppesittarkväll. I april var det 56% av er som trodde på högre. Det sjunker lite. I maj var det 54% av er, så det var ännu lite lägre. Och i år är det 40, eller i den här månaden är 45, så det har fallit faktiskt. Varje månad har det fallit hur många av er som tror att börsen ska upp till nästa uppesittarkväll. Och nu är det faktiskt fler för första gången sedan jag började mäta det här som tror att börsen står lägre till nästa uppesittarkväll än den gör idag. Och jag tycker att det här är intressant, för jag har en hemmagjord teori, och det är bara en gissning, att man ska vara lite, vad ska man säga, att man ska vara lite remote, höll jag på att säga, reverse. Man ska göra tvärtom. Motvals. Ja, lite, var lite motvals. Så du tänker vara lite optimistisk här? Ja, jag ska lite nästa. Contrarian, tror jag, faktiskt. Jag har en känsla av det. Så jag kommer rösta upp. Ja, och det här är väldigt intressant, för jag menar, som vi har sagt nu ganska många gånger ikväll, tror jag i alla fall, det är att risken på börsen sjunker i takt med att börsen sjunker. Och oro ger oro, så att säga. Oro ger oro, och det finns ingenting som styr vårt humör lika mycket som priset, prisutvecklingen på aktier. Och en släpande ekonomisk indikator,
Det är blodtrycket. Och det är ju lite så. Ja. Det var en som skrev tidigare i YouTube-chatten att de här kransarna, de förtjänar mer än 84 likes. Det håller vi med om. Nu är vi uppe 149. Och jag tycker de förtjänar minst 500 faktiskt. Ja. Och gör det ju för er. Ja, och det som är bra för oss med tummar upp, det är att ni säger till YouTube att ni tycker det här är bra. Mm. Och då tänker YouTube att okej, men då ska vi prova att visa det här för folk som inte har sett det här förut. Mm. Så det är ett sätt för er att ganska, utan ens behöva göra någonting särskilt jobbigt, hjälpa oss att sprida det här programmet till fler. Så att, det... men vet du vad som är jobbigt? Nej. Att när börsen går ner så är det en transferering av värde, förmögenhet från de som har varit i marknaden länge och är äldre till de som är yngre on the buy side of life och som har mycket lön på sin sida och kan trycka in det i marknaden. Så det är lite surt för de som har varit i börsen i många år och tipsa kompisen som kommer in på samma nivå och samma resa men som kommer in nu. Men skit i det. Nej, det är tråkigt. Sharing is caring och delad glädje är dubbel glädje. Ja, jag ska kryssa i buy side of life där i bingo. Var det någon som fick bingo på det? Buy side of life. Jag lovade ju förra gången att jag skulle läsa en bok. Det har jag gjort nu. 120 år av misstag och felbeslut. Väldigt kul att läsa för att den handlar ju... Den är egentligen skriven då för att fira att Affärsvärlden fyllde 120 år. Mm. För något år sedan eller var i år. Nej, det tror jag inte. Men i alla fall, det som är kul är att då har de under de här 120 åren, de här tre författarna, egentligen då skrivit om de olika typer av misstag och felbeslut som människan eller organisationer har gjort på börsen under de här 120 åren. Framförallt med fokus på Sverige. Så det är allt från vad vi gjorde för fel när vi öppnade börsen här från början i slutet på 1800-talet och början på 1900-talet som vi kan lära oss av. Det är alla felen vi gjorde med Fermenta och Facit. Det är felen vi gjorde med bubblan på 00-talet. Ja, doktorshatten Fermenta. Ja, exakt. Och vill man lära sig... Det är så kul för att misstag och felbeslut återkommer ofta och historien upprepas ofta. Så vill man lära sig om fel och misstag vi gjort förut och kanske försöka undvika att göra dem igen, eller åtminstone göra dem igen, men åtminstone vara medveten om att man gör dem igen, så kan det vara rätt kul att läsa. Jag tyckte att den var lite trög, men intressant. Jag köper inte 0,5 gånger bok. Du kan få den av mig. Den är så förbaskat dyr. Du får den av mig. Nej, du får den av mig. Det här, jag har läst ut den. Du får den av mig. Jag kan låna den. Nu Niklas, vart jag glad. Grattis på födelsedagen. Ja. Du fyller inte år. Nej. Du får den då. Jag vill inte fylla år. Nej. Får jag den på riktigt? Ja, du får. Skojar du? Ja, men jag läste klart den. Jag tänkte läsa den igen. Eller, du, vad bra att mitt munläder går. En sak ska jag säga. Ja. Varför vill du inte fylla år? Nej, vet du varför jag inte vill fylla år? Ja. Det är för att nästa gång jag fyller år, ja, då fyller jag 36. Ja. Och vet ni vem som är 36 år gammal och aldrig blir yngre och aldrig blir äldre än 36? Mm. Nej. Alfons Åbergs pappa som går med sina så här tofflor och röker pipa och den här koftan. Han ser ju inte ut att vara purung, eller hur? Nej. Han ser inte ut. Det är din bild av en 36-åring. Nej, men han är 36. Jag tänker att det är ett barns bild av en 36-åring. Att man är liksom uråldrig då. Ja, verkligen. Så därför vill jag inte förlora. Var det sista du skulle säga? Nej. Nu ser vi till att göra det absolut bästa av månaden fram till att vi träffas här i juli igen. Och då hoppas vi att börsen står högre. Ja. Oavsett hur börsen står så kommer i alla fall vi stå här och vi gör en liten extra heads up för att det är en söndag. Nästa gång. Det är söndag den 24 juli. Ja, exakt. Så vi ses igen söndag den 24 juli. Ha det fint så länge. Hej då! 24. Tschüss und adios. Språkgeniet Niklas.